Men det var så lätt att säga ja nu. Ja, det finns ju att det står på en höjd på en tomt bakom. Så att liksom att få ner det därifrån, det var ju inte liksom så här lika lätt som att säga ja. Nu är det, vi samlar faktiskt en Holmsburg för. Ja. Jag är säker på att den Hansen tänker komma ibland. Nej, men Kajsa Lippe är i alla fall på mig. Det är bättre. Men det är också sådana som behöver gå klockan 4, så det är inte artigt att vänta för länge. Ja, man behöver gå klockan 4. Ja, då blir det med. Så det är inte artigt också att vänta för länge. Ja, okej. Det är så klämma in kvisten i ett läge där det borde göra rätt. Ja, nej, det var... Okej, men då får vi, då blir jag satt ut av att vi... Kajsa som kommer in, säkert 15:30. Man får säkert gå. Så det jag tänkte lite grann då, och först och främst att det här, välkommen, att vi lägger upp det. Jag brukar sitta där, Karolina. Jag kan sitta här, om du vill skriva det. Det var så väl så. Hej! Nu kommer jag lite mer än fika. Ja, och det var... Men ni kan ju hoppa in ett steg. Ja. Okej, så tänkte jag här som sådant och strukturerar det här lite som ett framtal. Men att det är inte ett föredrag och det är inte vi som ska sitta och intervjua varandra. Men det är klart att jag sätter igång det här och visst bara yes. Och den sitter. Nu får vi ju ställa på det på den igen. Det är det då grejs det sista. Ta den spåren och hit på. Det är lite att titta då, nu ska vi begynna. Vi ska sitta lite tid på. Så kan vi ta den skån här. Nu har jag också satt på att vi vill bara ta det upp, för det var flera som ville fråga om vi kunde ta det upp. Så jag spelar in. Ja, vi spelar in det. Okej, så vi lägger upp strukturen lite mer som ett samtal. Så man kan bara bidra som man önskar. Jag tror kanske Petra kan göra ett lite inlägg, men jag tänker först att säga att nu blir jag helt som tom för ord och har för mig en sån stor grej här på gång här. Men tänk nu inte på stolarna, utan nu går in i lådan. Ja. Jag har någon fråga som jag vill ställa Petra. Och i det jag drev och tänkte lite grann på frågorna. Så kom jag ner till en fråga som jag tror är ganska, jag tänkte kanske den var lite tråkig och lite väl basic, och det var egentligen, ja men om vi nu ska då snacka med Petra om ett tema och se på henne i sin roll som någon som jobbar med etik och juridik, så måste ju alla på något sätt plocka fram frågor och ramla det in innanför etik. Och så tänkte man så här, men det är ju väldigt bra, men det går utifrån min förståelse av hur jag ska ramla det in. Så då gick jag lite in i en snabb loop där jag hela tiden ställer frågor som jag känner väldigt gott till hos mig själv. Och man kommer liksom inte ut av det. Och en ting som man har lite lyst att göra är ju gärna att komma ut av sina vanliga tankebanor och in i något nytt. Så då var jag lite grann så tänkte jag, men då vill jag faktiskt ha Petra frågan. När blir en fråga en etisk fråga? Och hur ramlar man in en fråga i det hela som en etisk fråga? Och jag tror kanske väldigt många här, eller vet någon av dem i alla fall, har det här att man kanske är passionerad om någonting, man är engagerad i någonting. Man har kanske ett intryck av att någonting inte är som det ska vara. Man tänker själv kanske att det är en etisk.
Men för omvärlden så är det inte livet en etisk fråga. Så lite utav det vad det är jag önskar att begynna med. Men jag kan säga en ting som jag vill säga som har lite med hur mycket bakgrund jag kommer fram. Och jag kommer fram med en kritiskt inriktad, icke-kommersiell konstbakgrund. Och jag tror det blir ofta väldigt så att kanske någon har en väldigt uppfattning om kommersiell kunst kan vara ganska annorlunda från annan kunst. Så att det här liksom att konstant bli ifrågasätta och ifråga hur man konstruerar, vad syn, hur man ser, vad man ser kommer väldigt naturligt till mig och det är så att jag är utbildad för att göra. Så jag har ändå ingenting emot att folk är ganska ifrågasättande till mig. Jag har absolut konstruerat, jag är väldigt medveten om att konstruera ett sätt att se på. Och jag står lite ansvarig för den konstruktionen. Så, Petra. Okej. Någonting av vad som är gör att en fråga är en etisk fråga då? Ja, men du måste se på alla ord när du gör det. Ja. Och då... Du sa inte att det var den på Lisa som skulle komma, så jag är ganska förvirrad. Okej, min bakgrund är att jag är filosof. Jag diskuterade i miljöetik för 15 år sedan eller någonting. Och så har mitt filosofiska arbete, förutom undervisning, alla möjliga typiska filosofiska frågor, så har mitt forskningsarbete eller mitt filosofiska skrivande mer och mer att handla om hästar. Det startar med miljö och handlar mer om hästar. Och då handlar det om hur man kan förstå hästar och vad hästar kan vara. Hallå! Kom av, du är sen. Det står en stor namn där. Mm. Då stör alla. Vill du sätta dig du som fortsätter i sen? Så då, för några år sedan, det var kanske också 10 år sedan eller någonting, så upptäckte jag liksom att en massa forskare i olika humanistiska ämnen, eller inte massa, men i alla fall en och annan forskare i olika humanistiska ämnen, plötsligt också började intressera sig för hästar. Och eftersom alltså jag började rida på 70-talet, jag kom ju liksom från sådär hästar, bäst på macka, ridning, ingen riktig sport, etc, etc, etc. Så när då liksom andra människor med någon form av röst i någon form av ja, vetenskap eller kulturell eller så miljö plötsligt också redvisade sig om man inte höll det hemligt för varandra på universitetet längre, då blev det lite såhär, åh vi träffas allihopa, ridning är den nya golfen liksom. Sådär. Så numera, där är de och Lisa, numera är vi ett helt gäng. Ja, vi är väl 25, 30, 40 personer någonting bara på svenska. Ja, vi arbetar på engelska men som pratar svenska. I Sverige alltså, fördelar då på i princip alla lärosätena och på jättemånga ämnen. Så håller på med häst som liksom ett humanistiskt ämne. Då tittar vi inte på hästarna naturvetenskapligt utan då blir det ju, är det mycket didaktik såklart, vi kan lära pedagogiska frågor kring ridlärning, lärning och sånt. Men också liksom, vad är hästen i kulturen, hur kan man förstå hästen, hästens roll i historien, hästens roll i samhället, vad är det som händer när vi använder hästen i olika terapeutiska verksamheter, etc. Alltså egentligen frågor som inte är naturvetenskapliga frågor om hästen. De ägnar vi oss åt extremt lite, möjligtvis med något lite grann för inlärningskapacitet och mentala kapaciteter och sånt. Men de är ju andra sidan inte särskilt naturvetenskapliga, vi kan liksom, ja, inte särskilt bra på att titta på vare sig människohjärnor eller några andra hjärnor ändå. Utan det kan göra det att testa och se om det funkar. Men det är ju lärdet ju något. Ja, och så är det här egentligen det sammanhanget vi gör, där känner man varandra också. Det finns även konstnärer då i det här gänget som kommer ut som på med häst också på det sättet. Och sen så visade Christian de här bilderna och så föreslog han att vi skulle ha ett samtal kring de här bilderna. Och sen så skrev de också upp i Bibeln på det här frågan om etik. Jag också numera är lärare på SLU, alltså Lantbruksuniversitetet, som lärare i djuretik. Och det är ju såklart inte heller då frågor om hur muskulaturen funkar, eller biomekanik, eller näringsfysiologi eller så. För det, ja, det är ju många som ägnar sig med stor framgång på SLU, men inte jag. Sånt kan ju inte jag. Utan då är det ju igen då etiska frågor. Och då ska man säga så här, de etiska frågorna, jättelätt kan man säga, att de etiska frågorna, det är liksom typiskt frågor som handlar om vad ska vi göra, eller vad bör vi göra, hur ska vi leva, eller hur bör vi leva. Det kan vara vi, eller det kan vara jag, eller det kan vara man,
liksom, hur bör en leva, hur bör man leva? Fast kanske inte alla sådana frågor etiska, det beror lite på då, va? Skulle man kunna säga. Och jag skulle säga att det är en etisk fråga, vilka frågor som är de etiska frågorna. Om vi är för en politik, så är det ju en politisk fråga, vilka frågor som är de politiska frågorna. Och det är en politisk fråga hur många frågor som är de politiska frågorna, eller hur? Om vi tittar på totalitära politiska system, tänk råkommunism och råfascism, enkelt skulle vi inte ha, men det är inte en politisk diskussion ute efter. Så vi tänker råkommunism och råfascism, liksom totalitära system. Där rör ju politiken allting. I princip allting. Det finns liksom ingenting som inte är politik om det politiska systemet är tillräckligt totalitärt. I till exempel den socialistiska utopin, som jag nu vet vad heter, där boken heter Slaget om de små pastejerna, så ingår det till och med planering och dejting, eller kurtis som det kallas då. Alltså till och med när man dejtar, vilken tid på veckan och vem är politik då, i den här typen av totalitära system. Och de flesta av oss skulle ju inte hålla med om det, vi går liksom inte med på att vilken tidpunkt i veckan vi dejtar någon skulle vara politik liksom. Och framförallt inte politik i betydelsen politik som andra människor får styra och ställa över. Och som man sedan jämför med extrema liberala positioner, då är ju nästan ingenting politik. Och då tycker man, alltså en riktigt extrem liberal position skulle vara ungefär att det bara ska finnas militär, gränsförsvar och inre ordning, det vill säga militär polis, att det liksom är hela samhällsstrukturen, allt annat klarar kompetenta medborgare själva. Så det är ju som en jätteminimalistisk politik. Och lite liknande kan det vara med etik. Etik kan handla om nästan allting, eller etik kan handla om ganska lite. Personligen lutar åt att väldigt många saker är etiska. Men det är till exempel inte självklart att frågor som rör djur är etiska frågor. Ordet etos, det grekiska ordet etos, det handlar per definition om relationer mellan människor. Djur kan inte inkluderas. Och man träffar fortfarande på, låt mig säga, konservativa gamla stötar till filosofer som säger att djuretik, det kan ju inte finnas, det är en contradiction in terms, det är en tulipanaros, det finns ju inte, för etik handlar om människor. Ja, ja. Om vi vill vara så konservativa, då måste vi hitta på ett annat ord för djuretik än djuretik. Och det ids inte jag helt enkelt, utan jag säger djuretik. Förr i tiden, alltså, det är inte konstigare än att man ibland omvärderar vilka som kan tänka, vilka som kan känna, vilka som kan förstå. Och det har vi omvärderat många gånger genom historien. Vi har haft olika syn på människor av annan etnicitet genom historien vad gäller mentala kapaciteter. Vi har haft olika syn på könen genom historien vad gäller mentala kapaciteter. Och vi successivt tror vi ju, det finns kanske en övrigt, men successivt tror vi också mer och mer, eller i alla fall jämfört med förut, så tror vi lite mer på barns omdömesförmåga och mentala kapaciteter än vad man ibland har gjort i historien. Liksom. Så att man kan ändra uppfattningen. Och då kan man tänka på djur. Att om etik kan handla om svarta, om kvinnor och om barn, kanske det också kan handla om djur. De kanske också har liksom etisk relevans på något vis. De kan vara bra eller dåligt. De kan utvecklas eller inte utvecklas. De kan leva ett gott eller mindre gott liv. Och då skulle, men om jag, då skulle jag säga vad en etisk fråga är, då skulle jag säga att etisk för etik, det är ett sätt att svara på den frågan. Det är att säga att en etisk fråga är när vi har en situation, det behöver ju inte handla om oss själva, men när någon kan vara en person, ett företag eller en myndighet eller organisation, när någon agent har en situation i vilken det går, alltså är möjligt, att göra på olika sätt. De här olika sätten kommer att påverka hur man själv eller andra, eller både och, liksom har det efteråt. Det skulle jag säga är en etisk fråga. Eller det skulle jag säga är liksom de etiska frågorna. Och de är ju i så fall jättemånga. Särskilt om man trycker på det där med vad som går. Och jag menar, vi kanske inte, vi skulle kunna välja vad vi gjorde nu. Det kanske skulle vara bättre om vi liksom rånade en bank och gav pengarna till Svenska Hästars Värn än att vi satt här liksom. Så vi frågar om vi tycker att vi kan det, om vi tycker att det går att göra. Antagligen skulle vi få så många andra negativa effekter så att det inte är något särskilt bra förslag. Men jag ska inte ge mig till frågan. När det finns sätt att göra, för om det bara finns ett sätt att göra på, vi liksom har pistol på tidningen, det finns bara ett sätt att göra på, då är det inte rimligt. Den som håller pistolen har naturligtvis andra möjligheter än att hålla pistolen på tidningen, så den skulle ju kanske av etiska skäl borde göra något annat. Men vi själva med pistolen på tidningen, vi kan liksom inte välja inom realistisk mening om det. Så det vi gör då, oavsett om det är något vi tycker verkar vara en bra grej eller något vi tycker verkar vara en dålig grej, så skulle jag säga att då har vi, det är liksom inte en etisk situation, utan då är vi bara tvingade. Då någon annan använder oss till något.
Och då skulle det bli väldigt lätt att man pratar om typiska handlingar när man pratar om vad som är etiskt. Men eftersom det här handlar om bilder då, så skulle jag också säga att hur vi betraktar något, hur vi förstår något, varandra, våra barn, våra hästar, andra djur, det är en situation där de flesta av oss skulle kunna välja mellan mer än en möjlighet. Är min häst någon slags sportredskap som ska ta mig till idrottsliga framgångar? Eller är min häst någonting annat? Eller kanske lite av båda? Och lite av ytterligare några saker. Och då handlar det liksom ganska mycket om hur jag betraktar hästen, hur jag tänker på hästen i det här fallet. Jag håller mig till hästar som exempel, oavsett om jag andra rider eller inte, för att det är hästar på bilderna. Då handlar det om hur jag tänker på hästen kanske, hur jag förhåller mig till hästen. Hur jag liksom pratar om hästen, med vilka begrepp och ord jag pratar om hästen. Kommer jag att skapa olika bilder av hästen? Den vägrade på ett hinder, alternativt hon blev rädd för en fågel som vaxade upp och kunde inte hoppa just då. Hur jag pratar om hästen kommer att göra att hästen liksom för oss, för vår syn, för våra medvetanden, blir olika personer. Eller olika saker, eller olika subjekt, eller vad man vill tänka att hästarna är. Och då skulle jag säga att, så att hur vi tittar på hästen blir då en etisk fråga. Förutsatt att det är intellektuellt, mentalt och känslomässigt möjligt för oss att titta på hästar på fler än ett sätt. Vilket jag då skulle säga att det är för de flesta av oss. Jag kan tänka mig att det finns människor som är så rädda för hästar så det ändrar om sitt eget monster. Men de flesta är inte så rädda för hästar. Så att även hur vi tittar på något och hur vi pratar om något kan då vara en etisk fråga. Enligt hur jag förstår ordet etik. Och det är svårt. Mm. Och det ledde ju till att alla här har häst. Nej. Alla har häst erfarenhet. Men jag tror kanske vi är någon här som har säkert olika sätt att se på idén häst. Och i alla fall någon har också gjort ändring i detta som om vilken idé man har på häst. Och det tänker jag förklara lite måten du skriver på. Förklara ju egentligen hur olika kunskapsbaser eller kunskapsvinklingar har då naturligtvis få, eller får då naturligtvis olika etiska frågeställningar. Mm. Och man kan säga därför då varför det uppstår en konflikt mellan vem, vad man menar är en etisk problemställning och vad man inte menar. Mm. Och nu har jag måste jag lyfta en av mina fördomar och höra vad du säger om det, apropå det här. För jag upplever så med att jag jobbar med häst hela tiden, så upplever jag att man, alltså det man ser på konceptet häst väldigt olikt, det är ju helt tydligt. Men det är också någonting med hur man använder sitt språk när man pratar. Jag försöker att vara väldigt försiktig med att säga det är, eller alltså, som grekiskt så skriver man väldigt lite det är. Så att det blir mer sånt som man kan tänka sig när man refererar till att det faktiskt är en slags mental konstruktion. Mm. Men jag tycker att här kommer fördomen min in. Ofta så möter man ganska många i häst, och det kan jag, men jag vet inte om det är naturvetenskaplig grej, jag vet inte om det är medicinsk ting. Men man är väldigt skråsäker med att säga det är väldigt ofta. Du måste konstruera. Jag jobbar inom naturvetenskap och forskning. Han är väldigt försiktig med att säga det. Jag stöttar din linje till 100%. Men jag har också sagt att allt det där ska tycks bland annat. Det är en gammal slags förståelse av vetenskap. Jag vet på din sida. Jag hade låtit det passera som en vanlig förståelse av vetenskap, men när du protesterar så är det helt fint. Ja, jag känner det. Så mycket. Ja. Och men jag har lurer på om det här kanske är hästbranschen som är lite mer sån. För det är bara ett par år sedan en veterinär sa att jag ställde henne en fråga och så svarade hon med man kunde tänka sig att det kunde hänga ihop på den måten och sånt. Och det reagerade jag på. Hon bara sa, gott, jag tycker om henne. Och så kunde jag syns att jag svarade på. Men okej, så kanske jag är lite föräldrar liksom har lite hänt. Men när man är där så ser jag att det är ganska mycket makt kan utspela sig först och främst. Men det här vem som får lov att definiera verkligheten och vem som inte får det, det är ju lite krig ofta med häst. Och vilket koncept av häst för exempel ska få lov att vinna och inte lära. Och då tänker jag, det här tror jag är fruktansvärt
virkelig mye mer betent med etiske frågor. Og på en måte, dette kan kanskje forklare også hvorfor etiske frågor blir ofte. Det verker som en viss etikk blir misbrukt I det her, at man kan bruke det som et vapen mot hverandre, eller jeg vet ikke hva. Klarer du å få en fråga ut av det? Jeg tenker noe mer bedre I början enn I slutet, men börja från början så ser vi vad som händer. Den delen här tvärsäkerheten då som verkligen I min erfarenhet genomsyrar väldigt stor del av så att säga hästeriet. Det är väldigt viktigt med tvärsäkra. Alltså man hör väldigt mycket tvärsäkra uttalanden om vad som går och inte går att göra, varför man gör saker, hur man ska göra saker. Liksom på massa olika sätt, hur man ska utfordras, hur man ska rida, hur man ska göra för att lära en häst att gå hit eller dit eller av eller annan. Alltså väldigt mycket tvärsäkra uttalanden skulle jag säga, och även kring ja, allting faktiskt. Och jag funderar mycket, för det är så konstigt eftersom jag då, förvisso inte är naturvetare, men dock befinner mig I en akademisk värld ganska stor del av tiden. Så jag funderar på det är så himla konstigt att I hästvärlden så får jag ofta en känsla att ju mer tvärsäker man kan låta det, så mer troligt är att man liksom får rätt. Och om vi tittar på hur det är I den akademiska världen så att man låter tvärsäker, man måste ha många andra meriter också om man ska komma någon vart med det. Det är liksom inte tvärsäkerhet, det har liksom ingen rätt. Då måste man ha minst en superprofessor som är minst 60, liksom. Minst. Men man, om man däremot tittar på vad som, hur kunskap förmedlas I olika miljöer, då är det att I hästeriet så förmedlas kunskap I väldigt hög grad, även om vi kämpar på från hypologens sida, men så förmedlas kunskap I extremt hög grad, traditionellt, muntligt, ute I de faktiska stallarna. Bland hästarna I handlingen. Och den mesta kunskapen förmedlas I samband med att man ska göra någonting. När hästen gör sådär måste du göra det. Nu ska vi fodra, då gör man så här. Nu ska vi ta dem till hagen, då gör man så. Den mesta kunskapen förmedlas muntligt från mer erfaren till mindre erfaren eller från äldre till yngre. Och, alltså vi vill jättegärna komma in. Jag tänker att du är bättre på det här egentligen. Ja, den mesta kunskapen förmedlas liksom på det sättet och har gjort då väldigt länge. Och det vet vi. Liksom om man studerar andra kunskapsområden så vet man ganska väl att den typen av muntlig traditionell förmedlad kunskap den är inte I sig, den har väldigt få förändringsincitament inbyggda I sig och den har väldigt få reflektiva element inbyggda I sig. Man får ju lära sig hur det ska vara. Alltså ta en spik och en hammare och gör man så här. Tar vi hammaren och spiken tvärtom, det kommer inte att bli något bra. Alltså det är väldigt ofta I sådana kunskapstraditioner så är det ju också så att det är som att säga att man ska göra. Mycket väl kan vara det enda sättet som liksom funkar, till exempel när man slår en spik. Så att, det är liksom, man vet helt enkelt genom att jämföra kunskapskulturen att det inte är ett sätt som skapar reflektions. Därför att om man då reflekterar och låter det ju som att man inte, ska man göra si eller så här? Hur ska vi göra nu? Vad kan vara det bästa? Vad är rätt? I en miljö där muntligt förmedlad traditionell kunskap är den dominerande kunskapsformen så framstår den typen av reflektion som okunnighet. Och det är nog så att det kan den göra, så att även sådana som personer som kanske har en ganska reflekterande hållning I en annan miljö. Det är inte nödvändigt, det vet ju allihopa, det är inte alltid alla våra personliga egenskaper följer med I alla miljöer vi är. Vi är mycket mer liksom kameleonter än så. Så att, jag pratar till exempel aldrig så här strukturerat när jag sitter och pratar I vanliga fall. Man är olika miljöer helt enkelt. Så att man liksom inte nödvändigtvis tar med sig sin, det som man lär sig till exempel I studier om medicin och naturvetenskap. Att förhålla sig reflekterat och tolka och ifrågasättande till resultatet och att hantera väldigt likadant försök till olika resultat som möjligt. Det för den kapaciteten har svårt att följa med in I stallet. Jag tänker att en av anledningarna som gör att det är svårt, jag har testat med mig själv som köksdjur, det är ju helt enkelt att när man förhåller sig reflektivt så uppfattas man som okunnig. Och när man uppfattas som okunnig får man låg status. Och när man har låg status är det inte alls lika trevligt som när man har hög status, helt enkelt. Så att man blir liksom inte bekräftad I de flesta stallmiljöer för en reflekterande attityd. Det blir man därför inte naturligtvis. Någonting sånt. Och då gör ju det också att vi gjorde en studie, jag och som en del av dem kanske känner till, Marie Zetterqvist Blockhus som är sittstränare och väldigt uppvärldig av många som vill upp som form och sådär. Vi gjorde en studie på dressyrryttare och tränare där vi tittade på I Sverige och Polen.
Och vid nästan varje tillfälle som vi frågade, sen vi filmade träningar och så visade vi en liten snutt av träningen för den vi skulle, hon som hade ridit eller för tränaren, var för sig liksom. Oftast en hon. Och sen ställde vi frågor, och ställde vi också frågor om varför man gör ditt och datt. De gjorde det, säger att man har henkelvikning och så funkar det inte, eller så funkar det. Men oavsett varför gör man henkelvikning liksom, varför gör man ens henkelvikning? Varför ska hästen springa åt sidan? Det går ju mycket fortare därifrån. Och de svar man fick på den frågan var, i princip, jag kommer inte ihåg vad jag 100% fall, men i princip 100% fall. Istället en ny förklaring hur man gör en henkelvikning. Varför-frågorna, alltså de reflekterande frågorna, har liksom ingen naturlig plats. Alltså man gör enkelvikning för att hästen ska göra en enkelvikning helt enkelt, fattar ju vem som helst, då finns det bara annan anledning. Och när man gör enkelvikning, då håller man handen så, lägger vikten så, trycker där på enkeln och brutar dit med spöet och liksom. Och i mitt fall dessutom då så har jag en tendens att bli sned och måste jag hålla upp min axel, ja och sådär va. De kunde beskriva det här extremt ingående. Men det var i princip omöjligt att få svar på frågan varför. Inte ens liksom bara att jag har en bil, för att det är roligt att kunna. Det skulle vara svårt för dem här, för inte ens det är svaret liksom. Så jag tänker att vi, det är en kunskapsförmedlingssätt som inte uppmuntrar eller brukar reflektion. Jag kan inte minnas att någon lärare på skolan sa varför man skulle göra en bil. Möjligen sa att det löser en övning liksom, och vad säger det? Jag kan inte minnas det. De lär oss inte det. Något sånt. Det är inte en fråga som kanske före, men varför ska man rida? Varför ska man rida? Alltså hästen, det är ju inte bara rida. Man får, ja, alltså vi... För det du pratar om, det är ju ställmiljön och hur styrna är det. Men det handlar ju om människans relation med hästen genom ridsporten eller hur bara man rider ridsporten. Eller vad det är, så att säga. Men samtidigt är hästen ju också ett djur, som djur. Så jag tänkte att du kanske kommer till det också. Ja, jag kan svara på det nu om du vill. Ja. Alltså det finns ju, alltså... I en stor del av ridsportvärlden skulle du ju där få svaret att hästen behöver den träningen och den motionen och den stimulansen. Ja, visst. Och det är ju såklart intressant. Eller jag menar, det är ju sant givet. Hur du, om du själv har hästen, det är också en stor del av tiden när du är liten och har en gråsäst. Så det blir ju så att någonting måste man ta sig till så att man får röra på sig. Hästen måste röra på sig på ett eller annat sätt. Men det kräver ju inte ridning. Och man behöver, varför ska man ha hästen i ett stall överhuvudtaget? Den kunde ju få vara på stäppen eller vad den nu var. Liksom. Alltså då skulle många hästen inte ha funnits. Men det hade de inte funnits hade det inte varit något större. Jag tror så här. Jag tror att vi rider för att vi tycker att det är roligt. Ja, det är ju roligt. Ja, ja. Och sen så tror jag några saker till som också hänger ihop lite mer med Kristins utställning. Sen så tror jag att individuellt är det möjligt, men på gruppnivå tror jag inte att man klarar sig utan djur. Och då menar jag inte bara för att äta dem, utan för att ha omkring oss. På gruppnivå tror inte jag att vi kan leva särskilt goda liv utan att ha djur omkring oss. Det betyder ju inte att man måste rida på hästen, och det betyder absolut inte att man måste hoppa OS på hästen eller rida galopplöptävlingar eller någonting sånt. Däremot kanske det ligger nära till hands att när man är med djuren, och traditionellt så gör vi ju liksom aktiviteter, katten bara springer runt den och så klappar vi den när den går förbi. Traditionellt gör vi ju liksom aktiviteter med våra hästar och även i någon mån med våra hundar. Och att det är väldigt ofta helt enkelt, det är lite svårt att fullständigt bryta mot kulturen och bara att använda ordet på vad man ens tänker mig för. Att bara ha en häst för att det är mysigt, eller några stycken då kanske beroende på hur man gör. Ha en häst eller tre för att det är mysigt att ha dem och gå och prata med dem i hagen och kanske göra promenader eller något sånt. Det är ju så pass ovanligt så vi skulle få räkna med att det ifrågasätts. Och så där. Det är ofta jobbigt att göra någonting som kulturen inte gör alls. Så att jag tror att vi rider lite blandat, men jag tror att vi har djur för att vi inte kan leva utan djur. Bara ett exempel ska man säga hur mycket kulturen har att säga. Ja. Att vi alldeles nyss, jag och kära Christian, blev i princip anklagade för vanvård av våra hästar. För att vi köper ridhästar som inte rider. Det är de här hästarna som ni ser här. Det sågs som vanvård av våra djur. Det var av totalt okunniga människor i och för sig, men det spelar ingen roll.
liksom, det var så långt man såg på det. Att det var vård och inte rida. Då var det människor från utanför hästvärlden, medan människor innan hästvärlden har man ju sett idag. Nu rider ju ni händelsevis på era hästar då, men det är en annan fråga. Man uppfattar, om man uppfattar att man inte rider, så uppfattar man också det som var. Men om vi tittar på inuti hästkulturen, eller hästerikulturen eller vad vi ska säga, så är det ju en sån här, varför har man hästar man rider på den? Det är liksom nästan lite provocerande. Som om man liksom är moraliskt skyldig på något vis att använda hästen. Alltså det, och det tänker jag, det är normer helt enkelt. Om vi också har på bilder på hästar, väldigt många av de bilder på hästar vi ser och statyer på hästar och sådär, det är ju just när någon sitter på, gärna en kung eller en militär eller någon, eller en tävlingsryttare. Det är någon som sitter på dem. Hästar som rufsar runt och gör sitt. Det ser vi inte som på bilder. Du tänkte också på något. Jag tänkte på att hästen är den enda djur vi har i vår närhet som vaggar och bär oss. Jag tror där har du någon. En vuxen människa blir sällan vaggad eller buren. Mm. Det är ju mysigt att rida, tycker ju väldigt många av oss. Och sen har vi ju en lång kulturhistoria av att rida. Varför tar vi bilder liksom? Jo, därför att vi har en lång kulturhistoria av att avbryta saker och ting. Men det är ju absolut inte... Det är ju inte hästarnas skull som vi rider dem. Men om det är så att hästarnas liv är någorlunda bra, så är det ju så att de får dem någorlunda bra ljuden. Därför att vi rider på dem, för de flesta av oss skulle inte haft dem annars. Men det är ju inte hästarnas skuld. Nej, jag är med på alla de svaren. Det är just att när man pratar om djur och etik i breda meningar och hästetik specifikt, så måste man ju koppla loss det från just den användningen vi har. Det är klart, den medför en massa etiska frågor, men grunden är hästen liksom... Alltså, innan den berinner så har den ju ett djur på sin egen rätt. Ja. Och jag tänker att man lite grann kan, för att få ofta den här frågan, och jag tänker att man lite grann kan, det är inte så att det finns en fråga som är den grundläggande frågan om vår relation till hästar eller om vi använder hästar, utan det kan man tycka lite olika om. Och oftast är det något så att jag tänker att vi gör som vi gör liksom, med grova drag, och så funderar vi på hur vi kan göra det på ett schysst sätt. Sen tror jag att det är så att om vi ska rida på ett allt genomskyst sätt, då är det en hel del av den ridning som sker idag som vi inte kan göra. Men det kan vara så att vi gör fel, alltså jag är främmande för en del. Det kan vara så att vi gör fundamentalt fel när vi rider, att vi inte borde hålla häst, borde hålla djur och inte borde hålla häst. Men jag tror inte vi kan låta bli att hålla djur. Nej, det vet jag inte. Jag rider inte särskilt mycket mer än det har hänt. Men jag har märkt till att det, precis som när du frågar varför jag använder skänkelvikning, det kan vara provocerande folk att rida, att få frågan om varför ska man rida överhuvudtaget. För så kommer man in på vår hästens natur, och så har jag bland annat fått svara att vi kan inte prata om hästens natur idag, för den är dumma rätt, den är så liksom haglade och långt ifrån vad hästens natur egentligen är, så det är egentligen, men jag skulle vilja säga att det är inte sant. Det är inte så sant. Vi ser det på bilden, hästen har ju väldigt mycket av sig. Ursprungsfördor, jag kan säga, sitt beteende i sig fortfarande. Så fort de får lov att ut det, så gör de att äta möjligt och går runt. De har också sin flockdynamik och äts. Den här relationen vi har med hästar har de ju väldigt mycket mer inbördes. Men det håller jag helt med. Det kan absolut vara så. Jag tycker att man har lite bruksperspektiv på hästen. Lite som om folk har brukshund har också ett bruksperspektiv. Då kanske man blir lite blind för vad händer mellan djur i övrigt och vad är det övrigt för djur vi har med att göra. Det är det som är, om man ska ta några etiska val, så måste man ju förstå vad är det övrigt för djur jag har liksom framför mig. Det har jag vet, ja. Det tänker jag också. Och där har vi ju typiskt sådana där grejer som hur vi tittar på hästen kommer att påverka vad vi gör med hästen och vad vi tycker det är okej att göra med hästen. Och vi är väldigt benägna att titta på hästen i första hand som riddjur och i andra hand som ett dragdjur. Och dragdjur för tiden kanske främst då för sporten och sånt. Och det är naturligtvis inte det enda möjliga och kanske inte, antagligen inte heller det enda etiskt acceptabla eller ens det mest etiskt acceptabla sättet att titta på hästen. Såklart. Sen så skulle det ju, men det är ju mer liksom hypotetiskt, om vi nu skulle sluta hålla djur på massa vis, om vi ska inte titta på
kossorna som blivande middagar och inte heller på grisarna som blivande middagar och sådär. För det är ju djur med liksom ett egenvärde och sådär, de också i så fall, eller också helt klart. Då är det enorma samhälleliga och politiska och ekonomiska förändringar, så det är en ganska stor process. Men det behöver man inte bry sig om när man funderar på den etiska rimligheten med att rida. Och jag är verkligen inte säker. Jag vet att väldigt många som rider inte skulle erbjuda sina hästar ett liv om de inte red. Då blir ju frågan om att ha ett liv och bli riden är bättre än att inte ha ett liv. Ja, det kan man ju fråga sig. Men man kan väl göra en massa saker på trots, alltså, om man säger grisar, vi föder upp grisar och äter dem, det kan inte så just mot grisar, men vi kan välja att göra det, fordi vi vill ha, tycker att vi kan ha det på. Då tar vi det valet, men vi kan samtidigt förstå att grisen är ett djur som har sitt flockliv och skulle gå runt och böka och allt det där. Så kan man välja att göra annorlunda trots att man förstår det, eller man kan välja också. Alltså det är liksom, det är där valet kommer. Vill du föra vidare någonstans nu? Yeah. Jag tänker också att det är också ganska intressant när man jämför hästar med andra djur. För har du en hund så är de allra flesta hundägare vet vad en hund är och kan, alltså man tillgodoser deras mest basala behov. För det vet man att en hund som mår bra måste få utlopp för sina instinkter och allt det här. Men när det gäller häst helt plötsligt så kan jag lova att hälften, åtminstone av alla människor, vet inte ens vad hästen har för basala grundbehov, som tycker att det är okej att en häst ska stå i box 3x3 meter, 24 timmar dygnet, och det är ingen som reagerar på det. Eller att man stoppar vett i munnen på dem, för att hästar har ju inte grejer i munnen för annat än mat. Men två bett som du sitter och håller 20 kilo där hem, det är plötsligt tillåtet. Alltså hästens basala behov och sånt, det blir väldigt bortglömt om man jämför med andra djurtyper. Så skiljer sig hästarna på grund av det. Och det var lite den frågan jag skulle ha. För det är som man säger på djur som är zoologiska havar, så har det blivit väldigt att man ska konstruera en miljö som efterlignar det man antar att de kommer ifrån. Då är vi väl lite usäkra på kanske var hästen egentligen skulle välja att leva och var den skulle komma ifrån. Hej Elisabeth! Kom upp. Kanske vi kan hänga där. Vi kanske kan sitta lite på den här. Så det är lite intressant. När man sätter zoologiskt, alltså dyra hav och sånt, så har man ju tänkt om att den kommer ifrån ett ställe och man måste efterligna den miljön. Ja. När man ska berika hästens miljö så bringer man in en liten fysiotal eller något sånt som nästa läkare. Mm. Och då lurar jag på om hästen är så främmedgjort ifrån naturen. Är det på något sätt... Nej, nu har jag inte en fråga igen, men det är något med... Jag tänker lite grann här... Det säger ju någonting om att för exempel när man ser på avbildningar, alltså bilder av hästen, så ser man ju fruktansvärt många bilder av hästen med öppen mun. Men det är ju aldrig i kontext av vad äter hästen. Det är ju alltid i kontext av att den har en bett i munnen. Mm. Eller att inte har bett i munnen, men ändå har den där böjningen på marken. Och det är ju lite som blir sagt här, att är hästen på något sätt tagit så ut av ett natursammanhang jämfört med andra djur? Och jag tror det är lite grann att den, vi måste tänka på liksom, när jag sätter hästen tillbaka i ett mångfald av natur. Det blir inte svårt. Ja, alltså den kulturhistoriska hästen, vi är ju ändå, även om vi inte går upp och förhåller oss aktivt på kulturhistoria, så är vi ju formade av den bara och besinna liksom. Så är det ju hästar i, och som vi då dessutom kommer i kontakt med, då är det hästar i arbete, jord- och skogsbruk, det är hästar i militären, transportväsendet, i transport och sådär. Och det är ju också väldigt opersonligt, i transportväsendet så liksom byter man hästar ibland för att kunna fortsätta åka vidare och sådär på sin tid. Jag har just råkat se en engelsk serie, The Change Horse i ligan. Så att, ja, det är ju ungefär som att chaufförerna får ledigt liksom, så kommer en annan chaufför från muslimen. Alltså hästarna har ju ändå kulturhistoriskt en roll som väldigt mycket liknar någon slags kombo mellan bil och traktor idag. Och vi kan också anta att väldigt många av dem som hade häst förr i tiden när man hade hästar som här ändamål,
De är var ungefär lika intresserade av sina hästar som väldigt många av oss är våra bidragsaktorer. Det vill säga de ska bara funka, man är säkert intresserad av dem. Och av skäl då som jag inte tror att vi kan göra helt klart, men bland annat då på grund av den här typen av kunskapsöverföring, så är det riktigt svårt att tänka om. Det här är en sån lång kulturhistoria, så dominant kulturhistoria. Hästarna har också varit i maktsfärerna, militären, kungarna. De har liksom varit maktsfärerna. De är definierade från liksom maktsfärerna. Och det mesta av det som vi har tagit med oss i det arbetet vi har kommer ju också från de maktsfärerna. Det är inte så mycket liksom jordbruks- och skogsbruksarbete med häst som vi liksom går tillbaka till. Utan man pratar ju om den militära funktionen i stallet och sådär. Det är liksom maktsfärerna som historiskt som fortfarande formar vår hästhållning. Och maktsfärerna, militären är kanske det bästa exemplet. Säga vad man vill om nu, jag vet, betona här att krigshistoria och kavallerihistoria är på inget vis mitt kompetensområde. Och med inget menar jag inget. Men man har ju sett bilder från slagfältet. Alltså där handlar det ju om hästar som är hur långt som helst från varje form av naturlig koppling. De måste ju få mat någon gång, det ser man inte på de här bilderna, men det måste de, för annars skulle de inte funka. De måste få mat och vatten någon gång. Jag antar att de får det lite på nätterna ifall soldaterna får möjlighet att sova eller hur det nu går till. Men de är ju jättelångt från varje liksom varje naturlig och biologisk mångfald i miljö och sådär. Ja. Slagfält och krig är inte heller speciellt bra för sådana saker. Och det gäller ju även hästar i transport och hästar för liksom föra kungligheter fram genom städerna. Så det är ju hästar som bor i städerna. Vi har ju vid slott och liknande inne i städerna så har vi ju fortfarande stall och livbarn mitt inne i stan. På jättemånga håll som inte används då nu. Men vi har ju plågat så de är. Jag tänker att man kulturhistoriskt har hästarna i hög grad på ett ställe som liknar vad vi idag har, typ bilen. Mm. Och det är ju, sen har vi byggt miljön för bilen, men då var ju miljön också någon gång byggt för hästen. Det betyder att det fanns vägar som man kunde köra häst och vagn på. Bilen tar mycket mer plats och har många fler, och vi är många fler nu än vad man var förr och så. Men jag tänker att vi kulturhistoriskt så är hästen på plats som väldigt mycket liknar bilens plats nu. Och jag tänker att det också lite grann skiner igenom, även när vi tittar på sfären utanför maktsfären. Du vet sådana där bilder där liksom familjen radar upp sig framför huset när det är jordbrukarfamilj och jordbruk, och så radar familjen upp sig framför huset med barnen. Jag har en sån bild i mitt sommarhus som jag just nu tänkte på. Då har vi gärna en häst med på bilden. Det är mamma och pappa och barnen. Den minsta är mammas knä, i det här fallet min pappa är min farmors knä, och så är min farfar som står och håller en häst. Jag vet inte om de hade fler än en häst, men en häst är med på bilden. Nu tar vi kanske inte riktigt bilder på det viset längre, men det är inte jättelänge sedan man skulle kunna tänka sig en liknande uppradad familjebild framför familjens hus där bilen syns. Eller hur? Och bilen är ju liksom huset och bilen liksom, de är nästan, de är lika viktiga liksom som de andra personerna i familjen. Man måste ha huset och boja, så måste man ha bilen för att kunna göra grejer liksom. Så jag tänker att det har med det att göra, och då betyder det också att vi har plockat hästarna jättelångt ut ur någon sorts, hur det än såg ut i deras naturliga miljö, så har vi plockat dem jättelångt. Tänk sådana här droskhästar, man ser det i städer i Europa. De står ju och äter på gatan ur en sån där påse som jag glömt vad den heter. Som jag inte vet om det är stråfoder eller kraftfoder i, men oavsett. De är ju jättelångt, för de är ju precis tvärtom med hästar liksom, utav det här krubba har ju också den funktionen. Det är ju precis tvärtom mot hur hästar skulle äta, om hästar fick äta så som deras, ska vi kalla det, inre natur skulle kunna mana dem att äta. För det är ju nämligen genom att gå ganska sakta framåt och ta en tugga här och tugga där, eller så stilla stund och tugga. Det är inte att maten är jättekoncentrerad på ett ställe och så står de där och äter en ganska kort stund. Så att vi har ju plockat hästen väldigt långt från sin naturliga miljö. Det kan man i och för sig säga om hundarna också, jag har ju hundarna hemma och sådär. Och man kanske kan säga det om alla djuren på många sätt. Men det är ju faktiskt också så att om vi tittar på sällskapsdjuren, jag har inte koll när det gäller de animalieproducerande djuren, så vi lämnar dem bara utanför. Men när det gäller sällskapsdjuren så är det också att djurskyddslagen, de kraven djurskyddslagen ställer på oss som hästägare, är mycket längre ifrån vad som är bra för hästar än vad de andra djurslagen är.
alltså djurskyddslagen och hästarnas liksom naturliga behov är mycket längre ifrån varandra vad de andra sällskapsdjurens naturliga behov och djurskyddslagen är. Det är någonting med hästar. Mm. Och det, jag tänker att det delvis har att göra med att det är väldigt höga krav att ställa på en massa hästägare, till exempel i skolor när barn ska rida och så, vilket är väldigt bra om ni tycker att det är om man ändrar djurskyddslagen jättemycket så måste ridskolan ändras jättemycket och då kommer det mycket svårare att låta så många få rida som det kan tillåta nu till exempel, att det blir en jättestor politisk fråga. Jag kan också tänka sig att det har att göra med saken att en hund bor hemma i mitt hus. Mm. Men hästen bor i ett stall. Den, mm. Man har den inte så nära på sig hela tiden, mm. vilket gör att omtanken, eller vad man nu ska kalla det för, mm. minskar med avståndet. Antagligen så verkar det ju funka med allting. Och det där med omtanken som minskar med avståndet, det kan man ju också tänka sig funkar på olika vis. Jag menar, i princip är ju, det kvittar ju väldigt mycket om man är där eller inte, om hästarna går i en hyfsad hage och har sällskap. De står ju varandra. Om de har en flock så står de ju varandra. Man kan ju aldrig bli så viktig en hästliv om de har hästkompisar som hästkompisar är. Det är ju omöjligt för oss att bli så viktiga hästar. Det är allt och det måste man lägga med. Hunden visar ju däremot på väldigt många vis att man är den viktigaste. Till och med andra personers hundar när man kommer hem och besöker dem, vilket jag har nöjet att göra idag, kommer genast en oräknelig flock hunden. Och visa att det viktigaste som finns är att alla människor som är i närheten älskar dem oerhört. Och du vet de ju redan att ägarparet gör så småningom satsar de på mig. Så att, men det gör ju en hästa. Man sker tvilja att jag kommer. De har ju varann. Om jag går ut i hagen kommer de kanske att ta en koll. Men det är inte mycket mer än så. Mm. Så att de har ju också, och det har ju varit, alltså hundarna har ju jagat så himla nära oss. Så var väl det som var ju bättre än de här. Men jag menar, måste jag ha mag också. Men, så att även det där med avståndet kan ju funka på två vis. Man vet att hästen i princip har det bättre om jag inte stör den hela tiden. Men också, jag ser den inte. Jag ser inte att den står stilla i sin box, kanske 14 timmar i sträck under natten. Så jag behöver inte förhålla mig, det är jättelätt bort ifrån. Jag behöver inte förhålla mig till det särskilt aktivt. Men är det inte så också att ni har hästar för att de ska verka som vi är den viktigaste? Det tror jag. Alltså när de går en och jag kommer så är det ju jätteofta mina elever säger åh, den gnäggar alltid när den hör min bil, så det är klart att jag är den viktigaste i min hästs liv. Och då får man säga, ja, så som du har din häst så är det ju så. Precis, så tänker jag också. Jag är ganska tråkig, tänker jag. Om jag är det viktigaste i min hästs liv, vilket är uppenbarligen inte, om jag är det viktigaste i min hästs liv, så betyder ju det, för jag är ganska tråkig, för en häst är jag ganska tråkig. Jag kan ju inte springa med hästen på något särskilt bra sätt, jag är väldigt oreaktiv. Jag räknar med att hästen tycker att mina reaktioner är så långsamma och nästan vulgära, att man inte kan ta mig på särskilt stort allvar på något sätt. Jag vet att det är för mänskliga, men jag menar, bara reaktiviteten, det går ju inte att tävla med hästen när det kommer till reaktivitet. Så det blir ju en väldigt konstig relation. Vi percepterar ju liksom helt olika verkligheter. Men naturligtvis är det så att om hästen har tillräckligt tråkigt, då blir ju varje berikning en förbättring, till och med en tråkig människa, eller varför inte en stor bock. Så är det helt klart. Och så är det såklart lite grann med alla de djuren vi har. Om vi bara låter dem ha det, och hunden var ensam hemma 7-8-9 timmar och så kom hem sen, det kommer ju yra mycket. Så är det såklart. Så är det med varandra också, så är det klart. Jag kommer att tala om någon, om man är två människor som lever tillsammans och den ena går hemma mycket om något skäl, sjukdom eller arbetslöshet eller någonting. Jag kommer att tala om att när någon par i ens närhet har det problemet, eller har det situationen, då blir liksom problemet att för den som går hemma hela dagarna så är den andra parens hemkomst dagens händelse. Och för paren som kommer hem så är det liksom dags för en vilopaus, krocka totalt liksom. Så att det är klart, har man en tillräckligt frisk miljö, då duger det ganska lite. Det är oschysst att säga det utan folks partners, men då duger det ganska lite för att man liksom, för att det ska hända något. Liksom. Det tänker jag också. Och vi ser ju också personer med avsikt väljer att hålla hästar på ensamma ibland för att det inte ska bli flockbundna och besvärligt och sådär. Släppa få tag. Det ser vi ju. Men Peter, jag sa ju innan att vi behöver djuren för att må bra i grupp. Jag tar som grupplevare, inte alla individer, men att i princip tror jag tror så här. Jag tror att alla, egentligen tror jag alla organismer, men det är lite svårt att tala för maneter och encelliga möbler och växter och så. Men i princip tror jag att alla levande organismer behöver andra levande organismer av andra arter, av både samma och andra arter omkring sig. Och när det gäller människor då,
definitivt, eller jag är helt enkelt helt säker på att det är så. Det är jättesvårt att belägga och sådär. Men dels behöver jag en bra format. Men även om vi bortser, och det kan ju vara delvis där som vi gillar att ha. Det är bra för oss att gilla att ha en bra kring oss från den här formaten. Det går ju att tänka sig att det finns en evolutionär effekt där, vad vet jag. Liksom, det är väldigt lätt att spekulera ihop evolutionära effekter. Men ja, jag är rätt övertygad om att människor behöver ha både människor och andra djur och framdelar också växer omkring sig för att må bra. Sen tror jag att det finns individer, det är underviktigt och individer och det är viktigt, men på kollektiv går jag helt övertygad om att det är så. Jag tycker också att vi har en massa belägg för det, inte minst från sån komplementär sjukvård som naturterapi av olika slag, grön rehab och även när man använder djur i rehabilitering. Som så man kanske inte vet. Så man kanske inte vet varför man vill ha djuren. Nej, och man kanske inte ens kan ha dem för att man ska kunna ha en lägenhet till mat. Så att man kan slakta dem. Men samtidigt så är det mycket bra med att leva. Ja. Så det är lite svårt då liksom att veta hur man... Ja, och det gör ju inget. Det kan finnas många anledningar. Ja. Och vi, jag menar, människor är ju också, vi som lever i väldigt olika kulturer. Vi kan funka helt okej på väldigt många olika villkor liksom. Men... Och det är klart att det där med maten säkert har någon betydelse här liksom. Jag menar, det vore jättekonstigt annars. Så vi verkar ju inte ha samma på stenar omkring oss, utan det är mer om det praktiskt att bygga hus av eller så. Sen kan vi gilla stenarter, men det kan inte riktigt bli detsamma liksom. Men vi ser ju också att dels är det ju de facto så med ekologi liksom. Alla arter behöver andra arter, så är det helt enkelt. Om det är som mat eller bara för att det är nödvändiga miljöfaktorer på massa, så är det de facto liksom. Det finns liksom, monokultur funkar ju inte utan en himla massa stöd som inte kommer från systemet självt. Det är liksom gödning och besprutning och all skörd och allt möjligt som kommer utifrån som inte kommer från systemet självt. Ekonomi förutsätter ju många arter. Och liksom självförsörjning, ekologiskt system och sånt förutsätter många arter. Och vi ser ju också att även om förutom att det är nödvändigt för att liksom hästarna behöver något att äta och lejonen behöver något att äta och rävarna behöver något att äta och sådär, så det måste finnas många arter av någon slags biologiskt ekologiskt skäl. Så ser vi ju också, det är inte alls bara vi som relationsmässigt söker oss till av och företrädesvis andra däggdjur, utan det gör ju också de andra djuren. Min häst hade i det förra stallet när vi var en favoritkatt, som hon pratade ganska mycket med, det jag har sett fler exempel på. Just den katten sökte upp just min häst, och just min häst responderade väldigt mycket när just den katten gick på stallgången. Och det har man, och man har sett lite med hästar och hundar. Sen fåglar som visslingar däggdjur, men vi ser också till exempel i hagen att fåglar sitter på deras ryggar och pickar, precis som fåglar sitter på flodhästarna när man ser liksom afrikanska filmer och sådär. Alltså, och vi ser ju också till exempel sådana här fantastiska djurprogram från savannen och sådär, hur många typer av betande, gräsätande djur. Det är kanske en grupp zebra här och så är det en grupp av någon slags antiloper där och en grupp av någonting annat där. Men de är rätt nära varandra till exempel vid vattnet. Och att det är flera grupper nära varandra så, det har ju att göra med att de liksom gillar att vara på samma ställe. Sen funkar det säkert i högre grad också som skydd mot rovdjur jämfört med att de står bara för sig. Men de tänker ju inte vi ställer oss där, vi kom igen nu alla antiloper så går vi bort till zebrorna där och står med dem så vi skyddar dem mot rovdjur. Så går det ju inte till, utan det är ju någonting som gör att de vill gå dit. Och sen råkar den vilja vara med någon här fördel och det kanske är därför det finns. Det finns ju känsla också, tänker jag, eller någon form av subjektiv upplevelse också. Jag tänker att vi allihopa, och vi behöver inte veta om det, alltså vi allihopa behöver de andra arterna för att ta bra. Eller om ett gäng, liksom alla behöver inte alla arter, men vi behöver ett gäng arter omkring oss för att må bra. Och att vi inte nödvändigtvis vet det, vi behöver inte ha den kunskapen om oss själva ens. Men det kan ju vara så att det finns många saker vi skulle må bra av som vi inte nödvändigtvis vet om. Eller fattar varför. Så tänker jag nog att det, och jag tänker mig att det är så även för de andra djuren. Och jag tänker också att det är viktigt, det här med att bara spekulera lite med stöd av biofilia-hypotesen. Jag tänker, Edward Wilson heter han, jag tänker mig också att omges av de andra arterna, givetvis även av sin egen art. Att det är helt enkelt bra för hjärnan. Vi blir liksom de vi är då. Och våra hjärnor får göra det som de alltid har kunnat göra. Och det som alla hjärnor, inklusive hästhjärnor som går runt och betar jättemånga olika sorter, på jättemånga olika höjder, jättemånga olika väder. Något sånt tänker jag
att jag tänker mig att funka så. Jag tror helt enkelt lite grann på biofilerhypotesen. Den går ju inte att kontrollera, så den är ju lätt att tro på. Men då är det ganska intressant att tänka hur vi påverkas av de här andra djuren. Mm. Om de här djuren inte mår bra. Mm. Och hur vi själva påverkar djuren om vi inte mår bra. Ja. Det tror jag. För på steppen där det är antiloper och elefanter, de mår ju bra. Mm. Alltså det kan man väl de mår, tänka sig. Ja, för tänk att de mår bra liksom. Ibland är det extra de bra. Ganska, ibland är det, ja. Jag tänker att de mår liksom normalt bra. Ibland är det lite extra roligt och ibland kommer det fina och lite jobbigt. Ja. Mm. Jo, men det, och då, jag tänker att det är nog också en av de saker som vi lär oss av de här varianterna av djurassisterad terapi och naturassisterad terapi. Jag tror att väldigt många som får sådan terapi, nu tänker jag främst på när det inte är renodlad fysioterapi utan lite mer så här utbrända depression, den typen av kommer. Jag tänker mig att många av de patienterna som får ha nytta av sådan terapi, de vet inte. Alltså det är inte så att man går ut och känner, oh jag saknar grönska i livet, hade jag bara lite mer grönska i livet skulle jag må bättre. Jag tänker att de mår för dåligt för att tänka så till exempel. Men det visar sig ändå med hjälp, inte, kanske inte grönskan ensam. Om man faktiskt är sjuk. Om man är frisk och kommer ut ur den så kan man ha det bättre, men då behöver man ju behandling. Men om man liksom också behöver behandling. Det visar sig ju då att det är en behandlingsmetoder som verkar funka ganska bra. Och som är ganska få pass. Och det tänker jag att det är kanske, ja, att i en del fall i alla fall så hade ja, patienten, säger då, själv inte gissat det eller tänkt att han eller hon saknade det. En liten sån här alltså, inlagda patienter har man gjort någon tusenrejse där de ena hade utmått en färd, man kunde se träd och andra hade inte. Och de hade ju kortare, färre sjukhusdagar. De bara såg det. Det finns till och med motsvarande studier med tavlor. Det var bättre med någon form av landskapsbild än någon form av mer liksom, abstrakt eller krävande. Och det gällde, så vitt jag kan förstå, det var inte så, jag vet inte, det kommer inte ihåg hur valet ser ut, men så vitt jag förstår så gällde det oavsett vilka konstpreferenser man har. Ja, och ens liksom preferenser för avancerade kulturupplevelser, de är ju ändå ganska fantastiskt reducerade när man är så skrubblig som man är på sjukhus. Så att, det kan man förstå, det som smeker lite mer hårs. Liksom. Så att ja, en grön utsikt är bättre när du är sjuk, du får ner, i princip så får du en kortare vård. Så det verkar ju vara något där. Mm. Och då är ju det, kan mycket, det här är ju lätt att tänka sig att det är en park liksom, med gröna gräsmattor med ganska få arter och sån häck och björk. Liksom. Inget avancerat överhuvudtaget. Men ser det för att vi kommer att se en massa inlägg från exklusiva hästgårdar där de har sin utsikt från boxen med mot ett färg. Men hästen i de sammenhengene er ofte veldig objektifiserte og er fortsatt presentert som en egen del. Eller du har liksom godse, og du har egen større holdmaskin av hester, så det er litt sånn typisk 1800-tals malerier. Så det er akkurat som hesten aldri klarer liksom å komme ut ifra det der objektifiserte. Og jeg undrer rett og slett på om vi ikke har noe særskilt erfaren. Vi vet liksom ikke hvor vi skal putte den henne, liksom. Selv om vi burde jo kunne det. Og jeg tror rundt liksom slutten av 1800-tallet og rundt 1900-tallet, så tror jeg det var en del sånne prosjekter i Sør-Europa
där folk prövde liksom återställa liksom ursprungsnaturen och det var tog in olika kvalitetska hästar och sånt för att sätta in det där. Men det kan rätt och slett vara det att de är så obekvämta. Och då tänker jag det är lite Christer sa det om att jag hunden lever med oss. Alltså vi är ju väldigt långa timmar i att vi är med dem och kan se att vi kan inte ha fokus på dem hela tiden. Så de blir ju nött att ha sina egna projekt. Och det är ju ganska roligt att titta ut av vinduet och se en katt, en häst eller en hund. Och så ser man nog på den hunden där. Nu har den fått i vägen till tidigare projektet. Och vi får ju ett mye klarare idé av dem som subjekter då. Att de har faktiskt ett ganska rikt liv utan oss. Och det är ju en av de nackdelarna om man inte ser hästar och vi går och packar den bort liksom. Nu står jag alltid hemma och gör det i mitt liv. Och så packar vi den bort i ett sted i en liten box. Vi ser ju inte vad de håller på med. Och då missar vi. Jag tror en av mina största upplevelser var när jag var runt, då bodde jag fortfarande i London och jag var väl kanske 32 eller något sånt. Så bytte vi skulle filma på en gård. Det var då därför måste man uppskippa liksom det lite stora på begynnelsen av 2000-talet. Och en minne skulle filma en tränare och han bor uppe i Nord, i Nord-Norge, där det är vist hela dygnet runt. Och där är man ju våken väldigt uppe väldigt mycket i natten. Och det var ju då först här verkligen fick det intryck av att hästen är faktiskt väldigt, väldigt aktiva hela tiden i natten. Och det var så första gången faktiskt att jag fick se, då var det kanske min idé också då. Men vi brukte betene på det sättet at man kunne se og observere dem veldig mye mer. Og det faktisk, jeg lærte dem veldig mye da, plutselig, hvor aktive de er når vi ikke er til stede. Og det, så da blir det på en måte, jeg vet ikke om jeg har en fråge der, men det blir jo litt, det her problemet ditt her er jo at de er så objektiviserte. Vi vägrar att ha en relation, vi får inte en relation till dem som tätt. För jag lever faktiskt inte tätt med dem, men de flesta lever ju inte så tätt med sina hästar eller djur att man ser. Så då är ju frågan liksom, jag vet inte. Jag vet inte, jag tänkte också på det här. För jag kommer tänka på, om man jämför själva en häst och en katt då. Kommer tänka på katten, för där är det ganska mycket, oj, nu har det visst bråttom ut, säger jag till katten, han springer till dörren. Mm. Och så tittar man ut och så har de ställer i kiket, de håller mycket vakt, observerar eller spanar mycket. Och observerar nu när jag bara pratar om det med slarvigt vardagsspråk, det är hela tiden liksom aktiva verb. Hon har mycket att göra, hon pratar ut, hon har mycket att göra, oj, nu hörde hon någonting viktigt ute, nu är det full fart, skynda dig ögonen som kommer ut. Det är liksom väldigt uppenbart hela tiden, sen kommer katten in och det. Ja, vi håller ju, liksom, en del med det, vi håller ju ofta då katt på sånt sätt också. Jämfört med de andra husdjur är det konstigt hur vi håller katt, vi låter dem springa ut och in som de vill liksom. Ganska lite koll på dem. Men det gör de ju också, nu kommer du hem och trevligt att träffa dig. Hej och välkommen dina vänner, du är hungrig. Liksom, väldigt mycket att man pratar med en annan part. Medan ju hästen i mycket högre grad är någonting som man hämtar i hagen eller i stallet och gör någonting med under en till max 2,5 timme och sen ställer tillbaka i stallet eller i hagen. Oj. Ja, väldigt, det liksom skulle inte landa konstigt alls om jag sa att nej men jag fick inte tag i katten när jag åkte hit, hon var fullt upp i egna projekt. Det skulle inte landa konstigt någonstans. Men om jag säger att jag ska släppa ut hästen i hagen nu så att hon kan få hålla på med sina egna projekt några timmar. Det låter genast mer konstigt. Har de egna projekt? Nej, det är bara. Ja, nu råkar det ju vara hästar som älskningsaktivitet och de är 16 grader och timmar brydda om hans projekt är nedlarna och hon går sig deras fram. Men vi pratar inte om hästar, om katter pratar vi ju så ganska, i alla fall för mig faller det sig väldigt naturligt. Som en egen liten naturplats som har skickor utanför hemmet. Men hästen har stora likheter med att köra fram bilen, men jag tänker att det igen är den här kulturhistoriska belastningen. Vi har använt hästar så. Katter har vi ju typ haft till att de ska hålla undan som skadedjur och sådär. Det bygger ju på att de gör egna projekt. Nämligen många som är vässa och sånt. Men det är ju hästar som inte lever på det sättet. Och det är också väldigt historiskt. Och också i hästens liv. Alltså den är också först ung häst och egentligen kanske förberedd för att skulle bli en häst. Och sen kan den vara en
som är pensionär, om du lever så länge, då den också har några år och en liten del. Och vad man liksom vill är hålla, ja, behålla den för att ha en relation med sin häst. Många hästar har 28 när de inte fungerar längre. Men där ser vi båda delarna, båda de som tar på användbarhet, det är ju också det jobbet. Ja, men så det är ju liksom, till och med för ridhäst är det liksom fasoflexibla och inte ris. Men det är också hästar som historiskt har gått alltså, på det sätt som folk har hus på Gotland, även om det är en kulturhistorisk genomlämning, så har man ju haft hästar som liksom även här hos oss strövar runt i skogen. Och man har nu i om man är ute när man har X, man har det kubbar och liksom helgvilda hästar som hästar som blir. Och nu pratar man mycket om häst i naturvården, att hästar skulle fungera som rena betesdjur, alltså hästar som inte blir, och det är ingen fördel att de blir så lite hanterade som möjligt, så de har så mycket naturlig hantering som möjligt. Vilket är väldigt provocerande för hästvärlden. Och man kan fråga varför. Alltså, varför är det så? Alltså, det kan ju leda till att hästar blir sjuka, skadade sig, dör eller vad. Och man får etiska frågor kring det, men även har jag sett i franska projekt, även om man ser till att man liksom har några ramar kring det, där hästarna liksom inte får vila, är det väldigt producerande att se hästar leva ut sitt eget liv. Och jag tänker att man måste kunna ha olika relationer till samma liv. Man kan ju ha en bruksrelation eller man kan ha en relation. Varför är det så svårt att få det liksom? Jag tänker ju, men det blir ju sådär, jag har ingen aning om. Jag kan inte riktigt föreställa mig. Om man liksom tänker på personer som blir provocerade av hästar som bara går i hagen, fast att man skulle kunna rida på dem, det vill säga de är... Alltså, vi får ju också frågor, vi kan spränga med distanshästar. De blir ju inte jättenaturligt så, men vi rider ju inte längre. De typiska frågorna vi får, ja men rider ni någonting? Det är liksom, det är inte så det är, folk är inte bara så provocerade, men det är det de vill veta. Annars tycker jag det blir lite meningslöst. Ja. Vi är sådana nästa. Jag tänker ju ändå att det är väldigt hög grad i liksom, kulturhistoria. Ja. Och då är det liksom normer, vad helst liksom, normer om vad helst är. Vi är helt enkelt, inte alla av oss i alla fall, riktigt ett val i hur vi ska se på hästen. Utan vi tenderar, när vi tittar på hästen, att se ett riddjur. Väldigt många av oss. Sen om det är mest du och jag eller om det är andra, det tittar ju i sammanhanget. Men att det är liksom väldigt mycket så vår kultur lär oss att titta på hästar. Och att det liksom blir någon slags norm då kring hur man ska göra med hästar. Jag tänker att det är det som gör att det är provocerande. Men att naturligtvis är det ju så. Det finns ändå så många människor som håller på med häst. Det finns ju en del människor som har häst. Utan att göra så värst mycket med dem. Det finns ju, det ryms ju samtidigt. Men vi ser ju också att det liksom verkar väcka en del reaktioner. Det är lite konstigt. Möjligen kan man ju fundera på, förutom att jag tänker att det har en kulturhistoria och något sånt att göra, så har jag funderat på om det har lite att göra med att det är från sig lite grann som slöseri liksom. Hur tänker du det? Ja, Anna och Lisa. Fyll i, en tag, Anna får du slut. Spontant så tänker jag det att liksom, jag vet hur mycket det kostade att gå på ridskola. Det var svindyrt. Mina föräldrar led när jag önskade mig nya ridstövlar och ny ridhjälm och allt det här. Och på något sätt så blir det då provocerande med folk som har ett stort, ganska dyrt djur bara för att titta på i hagen. Man ser inte att det kan finnas liksom en annan relation i det, utan man tänker att... Man kan sätta på. Ja, det kan jag. Men liksom just det här att om man lägger så mycket tid och pengar och energi på djuret, så är det nog svårt för många att förstå att man inte också vill rida djuret, för det måste ju vara det som är det ultimata med att ha den. Jag tror att det är mycket pengar i det där. Att ha får för att beta av lite, det kan man liksom ha rätt mycket sympati med. Eller ett projekter eller så. Det är lite behändigt djur. Som inte kostar så himla mycket. Men den här stämningen man håller på att beta, så det kostar ändå liksom, kanske är det med hovar och det är en del annat. Och jag tror att det är liksom, det är lite här också överklass bland hästar som att en dyr hobby. Vi vet alla att det är liksom väldigt bra sätt att det är en delik på från hästarna. Och då
då tror jag att det skulle bli rövande på folk om man har en häst man inte rider, för att det är slöseri. Ja, resursslöseri kan du sticka i ögonen. Ja, och liksom kasta pengar på det, varför då liksom? Att man har 15 hundar för att man tycker det är kul, det är okej på något sätt. Finns det någon som vet egentligen hur många procent som har tänkt på? Alla människor säger att det här är min ridhäst jag tävlar. Och då var det så att en gång för 12 år sedan startade de med en C och de har gjort 8 år. Men de säger att väldigt många människor har ridit inte. Jag har haft nu hyresgäster denna vintern. Det var bara jag som rider. Alltså folk rider och säger att de rider. Hon är rädda för hästarna, rädda för trafik och det är alltid något fel. Är det alltid någon anledning att inte rida? Alltså, har de inte råd, alltså människor har inte råd att ha hästar, de har hästar ändå och de har inte tid att rida. Så hästarna, de flesta hästar är lite försummade. Plötsligt tog jag hand om alla människors hästar. De kommer inte ens till stallet. Men de har, så frågade jag om det verkligen går bra att ha två hästar idag. Ja, det skulle de ju ha. I alla fall, liksom, fast de inte rekt för någon. Men så jag tror många har en önskebild och så i verkligheten. Så jag tror de nästan mer än helt, jättemånga hästar så här blir. Men det är så bara inte styrs också. Jag spinner vidare på sport, kulturhistoria, men att faktiskt att det har skett en sportifiering av ridsporten. Så att vi vet ju, det finns mycket forskning, väldigt mycket forskning i Sverige på vad som har hänt historiskt med ridsporten och så. Och jag tänker att det här provocerande är väl kanske då att det som är en del av det historiska, alltså kulturella inom ridsporten är att ridsporten har genomgått en sportifieringsprocess där man ser att det är normen liksom, att man ska ha en i sport idag. Och då blir det provocerande, ja, men som du säger, liksom, att kan man inte göra det, men inte använda det. En del av det. Ja, det är en del av det. Finns det fler. Liksom. Det är liksom tagit av det. Men är lite orens partifisering, visst du Dana tänker på det som objektifisering. För det kan man sportifisera sporten, hästen, kan man sportifisera sporten, hästen? Och inkludera den med som ett subjekt i den. Eller tror du det blir att den försvinner, den subjektiviteten? För det är det jag får på en måte följa. För hvis du har en sportutöver, en människa, så är vi alla ganska medvetna om att den väljer kanske hur gränserna går och vad den går med. Och den har vi i alla fall varit och deltar i den tävlingen, men det har vi inte hästen gjort på något nivå. Så att i humant utöver så har man ju ett klart subjekt där som tar val och så att det är inte hästen. Så jag hör på om, hvis man säger egendom och den typen av objektifisering, det har ju också varit för exempel kvinnor har ju varit det genom att vara trophy wife och hustru och så, väldigt objektifisering. Men kan man sportifisera hästen och inkludera den där eller den försvinner någon gång? Jättebra fråga, tycker jag. Superspännande. Här borde vi... Jag känner att du får börja med att säga det. Du får börja med att säga det. Har du den där? Nej, kan du inte säga det? Ja, men då tänker jag... Det som att du hade den där. Ja, jag tänker jättemycket när de här frågorna. Jag tycker det är superintressant. Och samtidigt så är ju berättelsen om hästen i sporten att vi gör det här för hästen och tycker det är roligt. Så att man har ju som hästmänniska och som ryttare i sporten ett behov av att uttrycka att man gör det för hästens skull. Så att jag skulle säga både ja och nej. Och jag tycker absolut att du har en poäng i att man, för att i hela sportifieringsprocessen handlar det om att man ska nätfart, man ska tävla, alltså hela den här biten liksom. Och då är det kanske ett nödvändigt ont att faktiskt hästen blir och vitrerar som du säger. Men samtidigt så står ju inte hästmänniskorna riktigt ut med det här. Och jag tänker att den här punkten tycker jag är intressant. Eller vad säger du? Jo, men det är verkligen som en smärtpunkt. Det ska vara spännande att undersöka smärtpunkten. Men när jag tänker på liksom
nästan då som objektifierade och sportifierade mening. Då tänker jag ju framförallt på ett ganska litet antal hästar som tävlar på ganska hög nivå. Om de tycker det, ja, det finns narrativet, de tycker det är roligt och skulle aldrig göra det och inte tyckte att det är roligt. Så det finns ju från hästsportens sida, hur det förhåller sig med det är en fråga som jag lämnar öppen. Men att det narrativet finns är ingen tvekan. Men sen tänker jag väldigt mycket i ridsportet, det finns väldigt många andra sporter, så kan man tävla hela livet och man kan också tävla hela livet på ganska låg nivå. Och då tänker jag mig ju ändå att när folk så, alltså, så där, så tävlar våra klasser om året liksom, eller så. Efter pandemin, man kommer inte ihåg sådana saker överhuvudtaget, men ja, sådana som liksom tävlar lite grann ibland. Som någon slags grej som är roligt att göra på relativt låg nivå, det vill säga också på grejer där man inte behöver vara speciellt, ja, som är ganska lätt att lära hästar. Så tänk att det kanske blir så att hästen blir ganska objektifierad och sportifierad vid tävlingen, i tävlingssituationen. När man är man lite tävlingsmän, det är inte jag, men det kanske gör att jag är bättre på, eller jag ser tävlingsmän på något sätt att jag själv inte är tävlingsmän. Men jag ser dem bra vet jag inte, men jag ser dem på ett sätt utifrån. Och min bild då är att när det är tävling på gång så blir de bästa människor lite personlighetsförändrade. Det här är bara min upplevelse. Liksom inriktad på att vinna, liksom krossa motståndet. Man blir liksom lite sådana man tävlar. Och det ökar naturligtvis risken mycket för att hästen blir väldigt förringliga i någon mening av ordet vid de här tillfällena. Sen om det handlar om ganska lätt klasser, ganska låg skaderisk och kanske sammanlagt 10 tillfällen om året, ungefär 2 minuter per gång. Och kanske vid några av träningspassen däremellan, då säger vi någonting sånt. Så kanske inte det gör så himla mycket. Man förtingligar ju även sig själv lite grann ibland när man vill prestera, och man förtingligar varandra lite grann. Det kanske inte gör så mycket. Man använder sig också av sig själv ibland för att få saker gjorda, till exempel, som man kanske inte har någon större lust med, men det bara måste göras. Och sådär, diska, whatever, städa, liksom. Man använder sig av sig, man använder sig av sig. Det kanske inte är dåligt, eller kanske inte behövligt, och det kanske också blir, det kanske till och med så att det i sin tur bidrar till att man tar väl hand om hästen i andra sammanhang, för den ska ju funka som föremål då i de här tävlingarna. Är den inte ohalt och fräsch och sådär, så kommer det liksom vara svårare. Kanske, jag vet inte, jag bara föreställer mig. Men jag tänker mig att just för hobbytävling, som man också kan hålla på med hela livet nästan, så, eller åtminstone i ridningen då, inte riktigt kravgrop, så kanske det inte gör så mycket att tillgängas av det en ganska liten del av tiden, men det är, ja, det är bara en idé att passa ut. Men det ska vara spännande att hitta den där smärtpunkten som jag pekar på. Jag fick liksom nästan ont i själen när du sa det. Där är en smärtpunkt. Herregud vad gärna jag vill ta mig runt den på olika sätt. Liksom. Vad känner vi för den här hästen som vi använder? Och som inte bara är narrativet utan liksom riktigt. Vad händer där? Det är jättesvårt att komma åt. Men om jag vänder smärtpunkten, hur mycket vi kan använda hästen innan det börjar kännas dåligt för oss? Nej, men jag tänker att det motsägelsefulla. Mm. Alltså att ryttans, eller det jag säger inte, jag är, kommer själv från tävlar hästar. Mm. Men just det här, vad ska man säga, det motsägelsefulla i att man tävlar. Men det är så här, man konstruerar idén om att man tävlar för att hästen tycker att det är kul. Mm. Det är lite den konstruktionen liksom, kan man väl säga. Att det, och det finns ju flera sådana saker inom att leva med hästar och bara med hästar som man kan hitta de här punkterna lite här och var, tänker jag. Jag tänker också en sån där smärsta som jag tänker på som är väldigt nära kopplad. Man konstruerar en föreställning om att hästen tycker att det är roligt att tävla, man hästen gör det för hästens skull. Ja. Och det innebär att man också tycker att det är roligt att fraktas över Atlanten är ju något av en annan fråga. Om man bara tyckte det var roligt med liksom en uppskruvad stämning och hög hoppa, då kan man ju ordna hemma med hjälp av, man bygger upp några hinder, söker ut några barn, härjar, sätter på radio, alltså är det ju det. Men det går ju lätt att få någon stress i att bygga över höga hinder. Så att det är ändå den andra punkten som jag också tänker mycket på i sammanhanget, det är liksom de här framstående ryttarna, de pratar ju väldigt ofta om mycket de älskar sin häst. Och det är verkligen, de älskar ju uppenbarligen älskar de alldeles särskilt de hästarna som ger riktigt goda resultat i mästerskapen. Och liksom, hur vet man om man älskar hästen eller hästens prestationer? Den är ju väldigt nära den där att de tycker att det är roligt liksom. Det tänker jag är en sån där snabbt också, att älskar hästen och älskar hästens prestationer. Skiljer man ens på de två sakerna liksom?
tror inte vi är glasklara på de två sakerna när det gäller människor vi älskar heller. Så det här är inte lätt. Det är väldigt många gånger. Du får fördela ordet. Jag tänker på två saker. Jag tänker på den här ponnymamman. Att väldigt många är det så att mamman vill förverkliga sina drömmar om att en framgångsrik ryttare. Och därför ska vara runt hästen liksom ett objektets objekt till och med. Hästen ligger, och när den låg i halv så är de inte alls intresserade av den. Så det är mycket vuxna. Och även när flickorna är 40 år så kommer mammorna fortfarande med och papporna kommer med på tävling och fortsätter att tro att de ska liksom komma till World Cup. Så det är mycket det här bucket list, att man vill vara framgångsrik. Hästtjejer blir chefer också. Alla jobbar. Ja, men det är så min klister också då som ser det. Men det här tänker jag också, att all den här okunskapen om hästar som hästar försvinner ganska mycket. För det var bland annat en ganska känd dressyrryttare i Sverige som fick ganska mycket kritik på sociala medier. Så då bestämde man sig för att laga en liten videofilm och skriva om hur bra den här hästen hade det. Och det de menade var att titta, den här hästen har egen jättefin sport som den får lov att åka i. Och titta, det fläta manen på den här hästen. Och det är just jättemycket om den här hästen. Fast det är sådana saker som inte betyder ett dugg för själva hästen. Jag är egentligen återkopplad till det här varför det är så svårt. För jag tänker mig att någonstans så vet alla människor hur en häst bör ha det. Det tror jag. Det vet han inte. Ja, jag börjar där. Jag är en av dem som har varit. Ja, 10 eller 12 hästar har jag som går i en 10 hektar stor hage och inte rids. Mitt i hästmäck. Dessutom så sysslar jag med hästagility, vilket ju är cirkuskonster på hög nivå. Alltså, så det är jättesvårt. Men det är liksom så far out, det är så konstigt så att folk vet inte riktigt hur de ska hantera mig ens. Och så här, men rider du inte just? Nej, ja, ibland så kan det hända. Jag har ju hästar jag har ridit in, hästar och de går och rider. Men det är de hästen vill. Och det är liksom... Och där jag då, sen min granne som hävdar att hennes hästar har evolverat mer än mina. när vi ställs mot varandra så blir jag också en spegel på. Alltså hon skulle kunna hävda att hon gör det här. Alltså deras hästar går in klockan 3 året runt. Jättefina gräshagar. Ingen häst går med någon annan häst för det tycker inte hästarna har och kan de bli skadade. Och alla mina 12 går i flock, från den som är 75 till den som är 95. Alltså så, och i olika åldrar. Så att jag tror att man blir en spegel på det som de egentligen, alltså för det skulle vara hemskt konstigt om inte de visste det. De har alltid en häst i en sjukhage, de har alltid en häst med polik. Alltså, och jag har ingen häst i sjukhavet, jag har inte haft peppar tag i det här. Jag vågar inte säga så. Nej, jag vill inte gissa. Ingen häst med kolik på säkert 10 år och då har jag 12 hästar så då kan man räkna det i 120 år. Det är ju inget kolik för att tänka sig att en häst har ägla vid det. Nej, jag har ändå haft 12 stycken. Och att man blir en spegel för det där, jag behöver inte säga något så är jag skitprovocerande för jättemånga. Men min häst tycker om att gå in. Ja, det är inte möjligt, därför att du har ju inte 10 hektar stor hage med en stor kompis på. Om du varken finns vatten eller mat i vardagen så vill du gå in efter någonting. Alltså jag vet att du kommer protestera nu mot det här vad de flesta vet. Så jag känner ändå att jag vill ge till stöd den uppfattningen när det gäller en studie jag gjorde för ganska många år sedan. Den var ju så inte vetenskaplig utan det var i Ipsan. Men det var 2-3 000 personer som svarade på en enkät som var sådär. Du har den här situationen, vad väljer du? Så att, och inget alternativ var riktigt bra då. För att om det finns ett bra alternativ så är det ju för lätt. Och då var det ganska, det var frågor sådär om alla hästar borde få gå i hag, om alla hästar borde få ha sällskap, storlekar på hage, den typen av frågor. Och då var det faktiskt att man och så gott om utrymme att skriva egna kommentarer och det gjorde folk ganska mycket. Och i kommentarerna så kunde man ganska tydligt se, alltså det är från jättemånga personer. Kunde vi tydligt se att de vet att det bästa för hästen, generellt, det bästa för hästen, liksom, den typiska hästen,
det är att gå i en stor hage med avförande många timmar per dygn. Det vet folk. Det är bästa för hästen. Men med stöd av min kära kollega Henrik Lerner så kan vi se att vi tillskriver hästarna olika roller. Det är ju lite grann i släkta med hur vi tittar på hästen. Man kan titta på hästen på många vis. Och tillskriver då till exempel hästen rollen tävlingshäst, då är det plötsligt svaret för hästar. Eller plötsligt, då kan vi se, kunde vi se en enkäten. För hästar är det fortfarande så att det bästa är att få en stor hage med hästar, få ut så mycket som möjligt och ha något att tugga på så stor del av dygnet som möjligt. Och så får man bara hitta balans mellan tuggtid och övervikt, för övervikt är ju inte heller bra då, va? Men så. Men till exempel tävlingshästar, de får den stimulans och den emotion de behöver av träning och tävling, så då slutar de att ha de här hästbehoven. Liksom. Utan det är bara typiska hästar som har det, där de inte tävlingshästar. Det kan man se ganska genomgående, och det finns också forskning om djurvälfärd, den är inte inriktad på hästar då. Men det finns forskning där man tittar på hur folk ser på djurvälfärd, då är det väldigt tydligt att de faktiskt tänker sig att beroende på vilken roll ett djur tillskrivs så förändras välfärdsbehoven. Det kan man se. Så att en tävlingshäst till exempel skulle få sin stimulans och sitt rörelse på träning och tävling och alltså inte behöver gå ut i hagen med också. Där hon är bara liksom en hagbrynad eller någonting, en häst bara går över och behöver den. Så att där kan man se tydligt hur folk tänker att olika roller motiverar olika saker. Och det betyder också till exempel att rollen föl och rollen unghäst, som ju förvisso är en faktisk fas i hästens liv, men det är också en roll. Där är det ju typiskt där de behöver vara ute. Det är ju typiskt en sån som de som har tillskrivit hästar och de behöver vara ute med sällskap. För att de får gå till exempel ner och hålla barn och sådär. Men de behöver, men de också kan vara och sådär. Men då blir de lättare att hantera. Jo, det kan vara av det skälet, men det är också att deras välfärdsbehov går ut på ett visst vis. Medan i en annan liv, så att samma häst kan göra samma, i sitt liv och flera har olika roller liksom. Och jag tror också att folk vet de här sakerna, men de tror att det är som, eller har ja, det finns ett narrativ som säger att det som vi gör mästarna på något vis kan göra de här tidigare sakerna onödiga eller till och med dåliga. De blir trötta till exempel i hagen hemma ibland. De pratar om inne på nätterna som inte blir trötta tills man ska rida och sådär. Men tror du, eller vad det är i det studiet, är det någon indikation att du har tagit det här som ett etiskt valg de företog på hästen? Eller var det bara en självfölja? Kan det vara att folk är medvetna och döljer en skam, för exempel? Att man gör ett medvetet valg att de skiter i den här hästen i hagen och bara förtrycker den kunskapen och känslan? Eller vet man psykologiskt vad som händer? Nej, den studien kan inte säga någonting om det. Och det är frågan att säga en grupp. Alltså, om alla hästmänniskor säger att vi ifrågasätter inte, vi frågar inte vad en skänkelvikning är ens. Utan vi tänker så här, att vi gör rätt, vi i gruppen hästmänniskor. Och sen kommer en sån galning som jag. Och bara skakar om allt, alltså som du. Alltså den här utställningen till exempel. Liksom. Alltså det här är väl, ja. Sådana bushmackas hästar. Eller vad man nu kallar det liksom. Att så länge man kan vara i grupper så har man också normer som där, alltså så här pratar vi, så här, mina hästar har evolverat mer än andras hästar, även om det råkar vara samma stam på hästarna dessutom. Så försöker man också stänga ute de som börjar knacka och säga du, det här kanske inte är helt rätt. Och där jag är den viktiga. Att hästen faktiskt är ett djur där jag kan få vara den som betyder allt i det här stora djuret. Men vi sätter in annat tycker jag. Jag tänker att vi gör bland allt. Alltså jag kan argumentera för att min femåring har det bäst i förskolan och han lär sig socialt samspel med andra barn och väldigt fina pedagogiska lekar och de blandar in matematik och naturvetenskap på ett väldigt naturligt sätt och så vidare. Jag kan också argumentera för att man är bäst hemma i familjen där vi kan göra saker tillsammans hela dagen. Mm. Alltså, vi vill ju känna att det vi väljer är bra. Man gör ju lite nyggande överheten. Ja, och vi är väldigt bra på att liksom övertyga oss själva om att det sättet vi gör det på är det som är det bästa. För att vi
Jag tror att vi ändå försöker fatta beslut utifrån vad vi tror är bra. Men vi vill ju också välja någonting. Och vill jag välja att tävla så måste jag ju också på något sätt liksom säga att men jag tror ju att det här är bra. Även för min häst. Inte, jag plågar min häst 4 timmar i månaden för att jag tycker det är så kul. Alltså det vill man, den människan vill man ju inte framstå som. Utan då är det bättre att säga, men vi tycker att det här är kul. Min häst gillar att träna, för kanske den gör, jag har ingen aning. Jag har ridit hästar, jag tror tycker det är jättekul att hoppa banor. Mm. Men det finns ju också de vi har uppenbart har märkt att de inte gillar det. Mm. Men att vi måste liksom, vi måste försvara hur vi gör. Mm. Vi försvarar att vi ställer ut en gång på utställning eller att vi inte gör det. Och vi försvarar att vi har hästar i hagen dygnet runt eller att vi har dem på stall. Eller ungarna på dagis eller hemma. Eller ungarna på dagis eller hemma. Alltså, det finns liksom... Mm. Jag tror att tänka på de här smärtpunkterna blir för många annars. Ja, de blir för många av er liksom. Men jag tror att den här studien, jag skulle säga att jag tror att de tänker själva att det är ett etiskt val. När man liksom bestämmer att, när man tänker ut att en tävlingshäst inte behöver gå ut i hagen med andra hästar och det dessutom är dåligt för att de blir skadad. Och skadad tävlingshäst är ju ingen tävlingshäst, så då har den ju förlorat sin roll. Och vad är den då liksom? Ja, eller något. Det kan ju också att det kan bli en rehabiliteringshäst. Det beror lite på vilket skala. Men däremot så var det flera kommentarer i den studien. För dels tror jag som du säger, Kajsa, om man konfronterar. Men jag skulle jag känna att jag inte kallar det spegel i ditt fall. Eller också en sån spegel som är en skrattspegel. Ja. Jag ska liksom titta i en spegel och se liksom mitt vanliga jag. Och så vill jag få se fulare jag än det jag tror är betalningen. Lite så en skrattspegel. Ja, väldigt ofiltrerad. Kanske till och med du vet en sån där så att man blir ja, bubblig och liksom fel. Sned och ja, fel liksom. En sån spegel, om man blir en sån eller en strålkastare så att man blir någonting, en projektionsyta som producerar tillbaka något man inte ville ha tillbaka. Och därför att det är ett det att man ser ifrågasätter det man håller på med själv. Det är ju alltid lite jobbigt att bli ifrågasatt. Vad är ni? Det är lite ditt spår. Jag tror inte att det är så unikt just hur vi resonerar kring hästar när det gäller de här sakerna. Men det hinner ju inte att det är intressant att prata om hur vi gör just när det gäller hästar. Men det kan ju också vara poäng på något att inte skilja sig från allt annat vi gör. Liksom. Men vad man kunde se, för jag hade ju gjort en enkät så att det aldrig fanns något helt bra. Medan givetvis skulle alla välja det bästa om det bästa fanns. Så det alternativ fanns ju inte, det blir inte intressant. Liksom. Jämfört med när man gör preferenstester på djur. Liksom. Om det ena är om man barn och det andra är för fri tillgång till sockerbitar och djuret är en häst. Och om alla hästar är liksom, men vi behöver inte göra det tester för vi vet. Så att det var ingenting som var som en grupp med sockerbitar helt enkelt. Utan allting skavde lite. Och ganska många skrev i kommentaren, usch måste jag välja ett av de här alternativen. Man blir, känner sig ju som en djurplågare när man inte får välja något bra. Det är kanske, jag vet inte mer än så här. Det är kanske kopplar lite till någon form av skam. Men jag tror inte att man tänker att det är ett etiskt val man gör och så vidare. Men jag skulle ju hävda att det är ett etiskt val man gör när man väljer hur man har häst. Vare sig man själv har konceptualiserat eller begreppslagt det etiska valet. Så har man gjort, alltså vi gör, jag menar att vi gör etiska val precis hela tiden. Och absolut i relation till att vi håller hästen överhuvudtaget istället för att inte göra det. Att vi rider om vi gör det istället för att inte göra det. Och allt det andra vi gör med hästen. Det är ju absolut något slags etiska överläggningar som vi gör hela tiden. Men som jag tror att många av oss inte tänker på som etiska överläggningar. Jag skulle säga att det här är en bok. Kom inte undan. Det var på ISIS-konferensen tror jag har 2 inlägg. Och nu blandar de lite ihop. Och kan inte referera till den exakt, men jag tror den första som var intressant var att du var en i England och heter Darcy. De sa på varför äger människor hästar och de klickade bort det. Visst det är liksom det att man är en människa älskar att rika, det är det de vill göra. Ja, varför går du inte bara på ridskolan? Varför känns det inte då? Vad är det som är det? Och då var ju det här med kontroll över omsorg väldigt viktigt. Så det var liksom sig själv som skulle ta hand om omsorgen och få kontroll över det. Fordi att man skulle komma bort ifrån situationen av att någon man ville utöva omsorg för att man inte kunde kontrollera hur man gjorde det.
Den var ju väldigt intressant att de flesta hade sån. Och så var det också en som gjorde någonting, och hon var nog, tror jag, någon som hade gått lite mer ifrån väldigt konventionellt hästeliv till att hästen begynte att gå på lösdrift och leva i flock. Och då upptäckte ju hon selvfølgelig att den går utöver den omsorgsrollen. Det blev ju faktiskt svårare då, när du inte har det där djuret som kommer och vill ha omsorg. Mm. Men faktiskt kanske du går bort ifrån det liksom. Så de två tingarna där var lite så intressant i det här. Det där var bara energi där. Och istället för energi, det här med energi ett tag sen. Så man kan lura om det lite du håller på med dina studier. Och det var tillbaka till det här med din grej om, ja, med de områden med tävlingsdjur liksom varje jävla tid av varje år liksom, vad är som är resten. Jag ville lite tyckte det var intressant att ställa lite grann vad sociala medier har gjort till den situationen där. För det där tror man var mycket mer själv med hästen sin för, alltså riktigt själv, för att man var i stall, man var ingen om det där eller sånt. Men nu är vi ju på en måte att iscenesätta oss hela tiden genom sociala medier. Och jag följer lite mer på fjordingsgrupper och sånt. Och där har ju fjordingarna blivit bara mer och mer en sån tävlingshäst framför någon annan. Och jag tror inte fjordingarna är så mycket att tävla. Det är nog väldigt mycket fjordingstävlingar. Men det jag ser är den... Det jag tänker som en iscenesättelse av fjordings- och tävlingshäst på sociala medier utan att vara fysisk på tävling. Mm. Så jag ville tänka att kanske det här att, ja, att kanske sociala medier gör att vi faktiskt driver och iscenesätter det här väldigt mycket mer än det vi gjorde innan. I det här utav så vill jag tro att vi iscenesätter allt möjligt för att rolla med häst mycket mer än det vi kommer att göra. Och spelar överhuvudtaget. Ja. Ja. Jo, det tror jag. Det är någonstans som vi såklart vill visa på sociala medier. Någon mening av ordet det vi vill visa. Jämfört med om man har oss så att säga i direktsändning i verkligheten. Då man lyckas inte vara det man vill vara. Allt det man gör vill man visa. Det vi lägger ut på sociala medier handlar mycket om att vi vill visa. Då vill vi ju framstå och visa på olika skäl. Det är någon man säger. Ja, normativt i första hand, för den miljö man vill tala i och passa in i och sådär. Men varför är man så forskningsresistent? Det är en fråga som jag tänker jätteofta på. Alltså man kan visa den här forskningen, och det är bra forskning och den är liksom källgörd och så. Och folk säger, jaha, och sen liksom... Det här är din fråga. Vi gjorde en studie med, ska vi säga, de här 1600 som svarade på en enkät, och sen hade vi fokusgrupp intervjuer i Sverige och Norge. Så att vi har ändå haft, också precis som din studie, ganska många och fått ganska många yttrandsbild. Och de flesta är, menar ju själva, och det här ska jag säga också, det här är yttrarnas egna berättelser. Så det är inte som de faktiskt gör, utan det de säger att de gör. Och de menar ju, ryttarna i vår studie menar att de vill hellre ha forskning jag tror att det, jag skulle vilja säga, alltså, generellt säger jag att jag vet mycket, men jag skulle vilja säga att det är så här, forskning är viktigt, men erfarenhet är nog lite viktigare. Så att jag tror så här, att precis som vi har varit inne på flera här, att det normen här, liksom, historiska arvet, och nu har ju ridsporten säger ju att du ska följa den här stallkompisen, tränaren eller vad det kan vara, och den erfarenheten. Så erfarenheten är ju också otroligt viktig, men det finns goda intentioner, måste jag säga. Alltså ryttarna som vi har varit med, precis som i er studie där, så finns det finns goda intentioner, men man vet inte hur man ska göra det. Hur ska vi hitta den här informationen? Så tror jag verkligen, för det motsvarar vad jag har sett också, vi har sett i lite olika studier, att man vill ha forskningsinformation, och samtidigt då på ett märkligt vis så är ju ens erfarenhet, så att det är aldrig rätt. Ja, men en grej som jag har tänkt på, men det är också när hemma gjort pedagogisk och psykologisk teori, jag tänkte att väldigt många av oss började med hästar när vi var ganska små, och då har man en ganska brant inlärningskurva i början, man fick lära sig väldigt många saker.
Och det var ju uteslutande på det här traditionella förekunskapsviset. Det är liksom, och sätter ju inte 8-åringar på skolan och läser vetenskapliga artiklar. Det går ju liksom inte. Och att de kunskaperna som man har fått tidigt i livet, dels var de ju viktiga för ens personlighet, att man skulle framstå som en kompetent hästtjej i stallet. Och det skulle man ju helst göra i väldigt spär ålder dessutom då. Att det var liksom viktigt, och man var ju då innan man liksom var i reflekterad ålder helt enkelt. Att det var viktigt och att man fick kunskaper då. Och att de kunskaperna, jag tänker att de liksom, på grund av att psyket och hjärnan och alltihopa funkar som det funkar, de sitter, alltså de är som kroppsdelar, inetsade i hjärnbanken. Sådana saker man lär sig som väldigt liten. Det tänker jag har en stor betydelse. Den kunskapen sitter väldigt djupt, vare sig den är korrekt eller felaktig. Och forskningen bekräftas ju inte varje dag. I stallet. Nej. Men allt det här gamla som det bekräftas som hela tiden. Det är ju programmering också. Ja. Jag tänker sånt. Att det, man fick väl att det skedde tidigt sånt. Mm. Jag måste också, jag tror att det är en väldigt stor forskningsresistens inom hästen. För vi såg ju också i Ridsport att de hade frågat att de fick den att de fyra andra de erkände att de inte följde någon särskild forskning. Men då tänker jag också att det är så mycket forskning som heter som visar till exempel att det är inte slut att ha hästen i bröstdrift. Bara därför vi lever i ett land där det finns så mycket hästgårdar som har stann för 24 hästar som en inte har mark, vilket gör det praktiskt som en god möjlighet för hästarna att gå plötsligt. Och därför väljer man att bara se bort från en massa forskning som man kanske innerst inne förstår är positiv, men det gör det omöjligt för mig att fortsätta med vad jag håller på med. Där kommer det en viktig grej varför man skjuter ifrån sig. Varför blir det svårt för hästarna att ta till sig forskning och visa att det vi gör faktiskt kanske inte är riktigt bra för hästarna. Det tror jag. Men en fråga också om forskning. Handlar det inte om att man får pengar också som forskare? Alltså bygga upp vad man vill få typ av forskning, men det finns utrymme att utföra? Jo, så är det ju såklart. Jag skulle nog säga att det är någon... Jag tänker på något särskilt liksom, jag funderar lite på din fråga här. Men bara för att avvända det. Inom mänsklig medicin så är det ju... Alltså det är olika från land till land, men här har det blivit ganska tydligt. Det är mycket alltså storföretag som finansierar forskning. Och då kan de ju liksom välja vilken typ av forskning de ska bli utförd. Då blir det ju liksom en riktig forskning. Det blir ju inte helt fritt att välja vad man vill forska om. Nej, alltså så är det ju. Och det ligger ju snarare den ofreden då skulle jag säga. Jag vet att det finns studier som pekar i många olika områden. Men jag skulle säga att en ofred där, den handlar ju, jag skulle inte säga att den handlar om resultaten så att säga. Det är inte så att resultaten måste bli det finansierade. Däremot att de forskningsfrågor som ställs, någon måste ju, jag kan ju inte säga när jag söker forskning att jag kommer att komma fram till det här och det här och så hittar någon som vill att jag kommer fram till det som betalar, så kommer det, så går det liksom inte till. Men däremot jag vill ställa de här frågorna och så gör man en ansökan och gör sig bästa för att visa att man vill ställa de här frågorna bara för ordning samt. Och då är det ju, alltså, om vi tittar på forskningen, ansökningen totalt till alla forskningsfinansierare i Sverige, så är det som 8% beviljas. Så det är ganska stor konkurrens. Och då är ju stora urvalskriterier vilka frågor man har och den kapacitet som finansiären, som kan vara statlig eller företag eller en stiftelse, bedömer att den kapacitet forskarna, finansiären bedömer att forskarna har att svara på sin egen frågeställning. För det är inte heller självklart att man hittar på en frågeställning som andra uppfattar att man är kompetent att svara. Man kan tycka det själv, det är en annan sak. Så jag skulle säga att det är så när det kommer till så att säga vad man har utrymme att fråga, då finns det naturligtvis en sån fråga. Däremot skulle jag säga att jag inte riktigt kan igen mig när folk pratar om att liksom resultaten styr av priset. Om vi till forskning inte räknas strikt inom företagsforskning. Liksom. Forskning som visar att just vår forskning på vårt företag visar att vår shampoo är det bästa, det är inte forskning. Det är bara. Men om vi liksom ger forskning så är det ju frågeställningar. Och då är det ju både tematiskt och hur väl gjort det vetenskapen liksom, som avgör om man får pengarna. Men jag har ingen, nu är det ju en bra. Jag har ingen känsla av att, alltså den forskning, nästan all forskning jag har sett som handlar om häst, visar, nästan, och särskilt den som är naturvetenskapligt färdig,
skulle säga att det nästan undantagslöst visar att det jag lärde mig på polisskolan som barn var fel. Ganska undantagslöst. Ingenting av de kunskaper som sitter som kroppsdelar i min lilla typ hjärnbacken inristade visar sig stämma. Ungefär. Det är inte alls så att det är bäst för dem att stå i spiltunnen att de vilar så de ska orka med på morgondagens arbete. Det är inte alls så att det är bäst för dem att få mycket kraftfoder och lite hö för andra att vara tjocka. Etc, etc, etc. Jag skulle säga att forskningen är väl så sett, alltså tittar på naturvetenskap, etologiskt och beteende och även när, ja, sånt typ av forskning kring häst, hur hästar funkar liksom kroppsligt och mentalt. Så är forskningen påfallande radikal jämfört med den hästhållning som faktiskt pågår. Skulle vi hålla häst på forskningsbaserat vis så är det inte bara löst att liksom släppa ut och laga och lämna dem, utan det finns naturligtvis en massa krav på den miljön. Men då är det absolut löst, det är absolut möjligt att äta jättesorterat tiden, det är absolut i grupp. Liksom utåt till. Det var jag inne på, man började inte vara inne på det här med makt och liksom vem som får lov att definiera etiska frågor och vem som får definiera. Du sa det också som att vi måtte säga någonting om makt. Men jag tänkte i och lite sånt intressant med hästvärlden, för det verkar inte som väldigt, det verkar som en ganska mycket av forskningen som kommer ut som kanske visar till att hästen är ett djur och har på behov och sånt. De frågorna kommer inte från faktiskt makten som styr hästvärlden, i alla fall hästforskningen. Nej, det är sant. Sen att det är kanske inte, alltså, kan det vara lite sånt att den forskningsdefinitionen, hvis vi kallar det, eller forskningsinflytelsen, kommer inte nödvändigtvis ifrån maktens kärna som maktens kärna som faktiskt påverkar hästens liv i största grad. Och det är därför du får den här lite konflikten på gång. Och du har en del forskning som säger något, men det är lite som det kollektivt, man bara ignorerar det, eller att det är obekvämt, eller att det är lätt i konflikt med vad vi håller på med. Ja, alltså jag tänker också att om det här liksom, makten och visorganisationerna, det är ju väldigt ofta personer som är eller personer som bor i sig väldigt nära också de mest framgångsrika tävlingsrytarna. Och de mest framgångsrika tävlingsrytarna är ju just precis det. De har ju ingen särskilt stor anledning att ändra på särskilt mycket. Det som de gör är inte politiska. De vinner nämligen självklassen. Det är liksom inte kännetecknat. De har inga incitament att ändra på något. Tänker jag. Jag minns att det blir så här, men det är alltid någon som är bättre, så det var det. Jo, men de ändrar ju också lite grann. Men den, ja, jo, ja, men den som är ännu bättre har ju oftast inte heller liksom... Men han som är värst bäst. Vi kände att jag har lust att säga namnet som vi inspelade, men vi har ju ett svenskt exempel som åtminstone har lyckats skapa bild omkring sig av att testa nya metoder och testa nya hästvänliga metoder och vara liksom lite mer naturlig och sådär med sina hästar. Det är det vi. Det håller jag med. Och det känns, men det är ju också så att folk reagerar på det ganska mycket. Det lyfts fram, kolla om du har fått, kolla om du går ute, kolla om du rider ut. Alltså de går ju inte ut. Nej, men liksom, nej, de går ju inte ut. De går ju inte ut. Om vi om man tänker på människor och sport som vi gör, så vet vi ju och sportsfolk också att det, även om det händer mycket, jag ska säga, konstiga saker i elitsporten, så vet man ju att det sunt liv, vad sunt liv för mig eller för människor, lagom motioner, bra kost, lagom bra sociala relationer, alla de där grundläggande saker. Och vad bra liv är, vi vet ju att det är inte, att elitsport inte är något på det. Alltså, vi vet ju att det är en grund för ett bra liv. Och elitsport är inte nödvändigtvis sunt. Alltså, det vet vi ju. Och så är det också en hästsport. Men varför är det så svårt att komma till hästsport? Att toppsporten är inte svara på vad bra hästliv är. Nej, det kan man fråga sig. Och så vet vi, alltså man kan också tänka sig att att förändringar som den här kända svenska ryttaren gör för sina hästar med barfota, det kanske inte i första hand beror på att hästarna ska vara bättre, utan det kanske beror på att man ska hoppa en sprung
springa så kanske fortare eller hoppa en liten meter högre. Det är kanske också mycket som styr varför de gör de här förändringarna. Och sen kanske det blir bättre för hästen. Men det är men vi har ju, den är ju spännande, jag tänker att vi inte ska hålla på hur länge som helst, för att prata om det, men den är ju spännande den där att det är så stark idé om att prestation är ett välfärdsbegrepp. Det finns inte ett enda vetenskapligt begrepp för djurvälfärd som innefattar prestation. Det är liksom, det är aldrig så att man får kolla om en häst mår bra eller ett annat djur mäter prestationen. Däremot kan naturligtvis i ett specifikt fall en förändrad prestation, om hästen plötsligt inte vill hoppa, ja, fast den brukar hoppa utan det. Då har det antagligen hänt något som inte är bra för den. Men prestationerna är liksom aldrig någonsin ett välfärdskriterium. Och det ser man ju, som du säger, det ser man ju även på människor. Det är elitträning överhuvud, nu är det ju inte så många hästar som elitträning, inte så många människor heller. Elitträning är överhuvudtaget inte hälsokul. Nej, det är inte så. Det är inte nyttigt. Elitträning är inte mycket nyttigare att röra på sig lite lagom än att elitträna. Elitträning är överhuvudtaget inte nyttigt. Och det är ju också så nu, ja, och vi vet ju också att de flesta för detta mänskliga för detta elitidrottare har ju massa skador med sig sen. Hästen har ju inte det långa livet sen efter sin karriär. Mm. Så att det, vi har halta och lytta för detta elitidrottare, vi har inte halta och lytta för detta tävlingshästen. Mm. Mängder. Jaha, okej. Okay. Mängder. Elithästen? Ja. Som, okej. Okay. Ja, de går sönder. Ja, de också, ja, precis. Ja, ja. De går sönder. Ja, jag tänker mer med forskning från tillbaka till vilka frågor ställer forskning. Jag hänger inte med i hästforskningen. Men om vi nu bara ser på det vi har på bilderna, alltså ställer forskare i sådana här grundläggande saker som vad äter en häst om den får välja? Alltså som du kan se på bilden. Eller hur är hästens flock? Det kan man läsa om i olika böcker, hästens flock, men vad vet man egentligen? Alltså, och hur viktigt är det för hästens välmående att den går med olika åldrar och att det kanske finns till och med en hingst som inte är... Det finns forskning. Ja, det kan det finnas, men hur mycket fyller... Alltså, när ni pratar om hästforskning så låter det lite som det är mycket kopplat till just hästhållningen och metoder och vad kanske också... Mm. Det finns den typen av forskning, alltså det finns överhuvudtaget en forskning inte finns med djur, inklusive hästar. Det finns den typen av forskning, det produceras på min institution på SLU, forskning av Elke Hartman, om just hästar i flock och hur hästar lever i sitt sociala liv och sådär. Och sådana forskning har också då kunnat visa sådana där saker som till exempel jag förklarar mig på skolan om rangordning i flocken och så, att det i princip inte finns. Så att forskningen, när man tar till med den så får man reda på saker som inte stämmer med det man trodde innan, vilket kan göra forskningen svår att få till sig då såklart. Så att sån forskning finns jag inte sett när det gäller mat- och betespreferenser utifrån vad de liksom väljer att äta. Men det finns, fast jag kan inte nämna just nu, utan, och den visar att nästa, i princip om man får lov att gå fritt och inte inhängas så äter de 25 stycken olika växter. Alltså,
väljer 25, och det är inte 25 samma växter för hästar. Det är inte 25 hästar liksom. Nej, alltså alla hästarna får, nu är det röka eller nu är det nässor. 25 var. 25 var. Och skulle vi liksom överhuvudtaget närma oss det, så skulle vi behöva köpa hö från åtminstone 5 olika höproducenter i olika delar av landet för att hästen skulle kunna få i sig. Och då ska det inte vara de här blandningarna som man liksom odlar till hästhöblandningarna. Utan det är naturbeteshö från olika delar. Och jag lever ju lite grann så här med mina hästar då. Och de väljer ju väldigt olika för olika dagar vad de äter. Och vilken tid på året. Så nu är ju vassen, alltså, eller det har precis gått över, men alltså vasskott på våren är de bästa. Så min del av Saxons natur var den enda delen som var liksom orensad enligt konstens andra regler. Så när bönderna kom upp och var så här, vad gör du med din å? Och jag bara tänkte, åh, nu har hästarna gjort något igen. När det var den enda där hade de en artrikedom som var större, de hade olika mussor som inte fanns på andra ställen. Och det är ju hästarna som faktiskt har rensat. Men det har väl hört att vara en liten sån kritik mot den här utställningen, att ja, hästar kanske tar en tugga på den där, men det är ingenting som de har levt och de är ju gräsätare. Det är det de är. Jag skulle säga strukturätare. Jag vet inte, jag vet, i England så är det ju någon som vill att de ska omdefinieras bort ifrån gräsätare till att vara foragers. Ja. Och som är väldigt mycket mer artätande begrepp. Och det är ju någon studie också som har sett på olik tid de brukar på att äta från träd och från marken och på olika grejer. Så att den idén om att de står och äter bara gräs rätt framför sig är ju inte riktigt. Jag hade en häst som hade en njursjukdom som åt tistlarna till exempel. Och en häst som fick huvudvärk som betade salixbark. Alltså, så de självmedicinerar ju också. Alltså, och jag tänker också hur, jag tänker på hur natur, alltså mina mycket ytliga trädgårdsintressen, så ingår att jag inte gillar gräsmattor. Men jag tänker också på hur naturen, alltså i naturen har vi ju i mycket begränsad omfattning gräs på det där sättet som liksom en vall eller en gräsmatta ännu mer liksom. Så ser det ju inte ut, alltså, så att djur liksom skulle evolutioneras för att stå och äta av ganska tättväxande 4-5 grässorter på öppna ytor, så ser ju väldigt många landskap inte ut. När man pratar om steppen så är det ju mycket mer liksom tuvor av olika växter. Ja, alltså världen ser ju inte ut som en stor vall om man inte först odlar vall. Så att det är ju att en evolutionär skulle ju inte vallen, alltså gräs då, vara något speciellt självklart. Det är klart att man äter det, men inte jag har liksom. Alltså min observation ifrån fotografera, då har jag tillbringat väldigt många olika flockar på olika ställen. Det är att hästar vandrar ju in och ut av olika miljöer genom hela dagen. Alltså de håller på saker att äta i de olika nu. Och du har ställen, för exempel i New Forest, som är ju relativt säkert odlad i stora delar. Du har ju ställen där de bara gnäger på gräsmattorna i världen, sant? Men så går de in på andra områden. Men jag tänker lite på det som är lite slående när man vill läsa om det, det som slår upp i böcker, vad äter hästen? Det är ju hur många som faktiskt säger att de äter och så äter de havre. Och så är det en svensk bok, jag kan lägga mig med sen, men och så är det en liten sån att det är flera sidor bara här, liksom med det begränsade grejen där. Så har det en liten sån som säger, ja, så kan de äta bark och träd i vissa tillfällen. Så jag tror att den här idén om att de är gräsätare är väldigt, väldigt stark. Och jag blev väldigt rädd med det här, att det var för få bilder av den som äter gräs. För de äter ju gräs, det är ju helt klart. De tycker om att äta gräs. Det är ju, men liksom om man har prövd att omdefinera hästen till en träd, en barkspiser istället för en gräskäpe. Det är jag ganska orolig för. Men man vill ju liksom visa att de faktiskt äter och väljer det.
mangfold i olika miljöer hela tiden. Men det som förvånar mig lite är otroligt lite forskning det var på giftiga växter. Och så när du börjar se vad det är liksom, så är det som två av dem dog i 1950 i Frankrike, troligen av en ätning av det här. Och då hänger det med att det här är giftigt. Alltså, det är jättemycket åsikter, så alltså, folk man pratar, så folk man pratar om neonatologi vet så är det jättemycket oro kring men då äter de det eller äter de det, eller de skjuter med ekorrarna, de äter allt möjligt. Men hästar blir ju oftast inte sjuka. Nej. Men det beror ju också på vilka koncentrationer av den här växten de får in. Ja. Alltså en liten dugga här och en liten dugga där, någonting som giftigt. Kanske en demotuslaga, så man skulle den stora äta helt till bara på det som man kan dör. Som den här stackars lilla nästan infärktiga. Men det är väl kanske jag läser det. Det är väldigt ovanligt, men jag tänker på den här Lutons Ponyclubs som är en amerikansk i lön. Just det. Då blev jag jätteförvånad. Och där har jag gått hästar i 100 år, eller minst. Mm. Varför plötsligt blir man förgiftningar? Olika kemiska, är det olika år? Precis som idegranarna. En år kan man kunna bli sig idegran. Nästa år så dör de om 5 gram. Det är liksom... Nej, och akkurat det med lön är ju där det finns från 2016 tror jag i Holland där de har sett på de olika lönerna för att hitta, för det där blev det väldigt snabbt att se att lön är giftigt, så de sa på de olika sakerna så det var faktiskt det enda studiet som är verkligen sett hur de har verkligen försökt att finna ut vilken lön det var och avkräftet av att det är liksom vissa löner och inte skogsbrann. Men det finns en dame som gjorde en serie med Pona om hon är biolog och hästforskare och jobbar i Newmarket. Och de flyttade sig, de uppfödde världspannier och runt Newmarket så är det bara gräsmatta och det var mycket fång på dem och sånt. Och så köpte de en walisisk gård där hästen fick lov att gå upp i vägen i Wales som de är ifrån. Och fången blev nästan borta. Så hon menar ju då att det hon tror är ju då att först och främst är det en mångfald av växterna på de här gamla betena. Men hon tror ju också att det är en sammankoppling av växter har väldigt mycket att säga. Så det är när du har det här så få växter så får du en sån problematik. Det kan ju vara lite, ja, och där är jag inne på det du säger. Det kan ju faktiskt vara att det är för lite av något annat i kombination. För det stämmer, som det är exploaterande. Det är väldigt exploaterande där runt och då kanske de äter otroliga mängder av någonting som de hade fritid. Ja, eller om det räcker så att det är andra grejer som är borta, som innan vill neutralisera eller på något sätt jobba ihop. Men det är ju väldigt populärt. Ja. Och det är ju förändras väldigt snabbt. Jag har ju på mitt reservat hemma så 2018 var det ju väldigt svårt att torka. Och då kommer du ihåg den där hösten vi tittade på, då kommer den ju in, vad heter den nu? Skatnäva och skogsnäva. Skatnäva och skogsnäva bara exploderade. Och liv. Ja. Och det fanns ju hur mycket innan. Så att om det kan ju förändras. Men det var så, i Kanada hade man rapporterat akuta nitritförgiftning av skadorna. Den kan innehålla väldigt mycket lättlösning. Nitrit, det blir metemoglobin och då spricker alla. Man har inga syrebörande rödblodkropp. Alltså, du hade ju inga hästar som blev sjuka, men vi sa ju det, ta bort hästarna därifrån. Så det var verkligen skadorna. Det var ju från ett år till ett annat. Och nu har de ju gått på det vi ett år. Men det är inte det. Men det har inte blivit nära på det sättet så. Jo. Alltså det är jag tror det är vinner, men den har ju inte försvunnit så som den kom till på ett år. Men du gissar bara om skadorna kan innehålla det, men det måste göra det. Exakt, det kan ju inte vissa förutsättningar så kan det vara. Förutsättningen är att den växer på väldigt näringsteg, max skulle jag tro. Den kan bli väldigt upp väldigt mycket näring om det finns en väldigt stor kraft. Det kan bli stor. Den kan också bli en sån där spänning som växer på. Den vanliga nävan är ju drivande, skadorna är ganska frodig. Ja, om den här. Det kan ju vara så att hästarna också lärde sig att det inte var så trevligt att äta den och äta mindre nu.
Ja, men då bygger ihop av den av ganska snabbt i så fall. Men det är ganska intressant där att det beror på vilken växt som växer i vilket miljö och hur gott den trivs då. Och att det kan variera ganska mycket på hur giftig den är. Jag tänker på vin, druvor och hundar. Ja. Alltså, det liksom skrivs ju alltid liksom, en vindruva kan döda din hund. Ja. Och så känner man, herregud, mina hundar har betat i mina vindruvor, alltså ätit knasar. Så det kan, vad är det för ämnen då som dödar en hund i en vindruva? Jag vet inte, är det inte allt viruskörande kan fastna? Nej, så här tror jag, de tror att de vattnar med fluorvatten, hundar tror inte fluor. Fluor är en väldigt reaktiv förening som omsätts väldigt snabbt, så den är inte stabil. Nej, det borde inte vara kvar, det borde inte bli nej, så det borde massa inte vara mer fluor. Fluor och fluor är en reaktiv rustig och sådant. Nej, men det borde inte ta upp på det sättet. Det borde, vara... det borde inte vara den frågan. Men det där... Men det är ju någonting giftigt, folk är ju väldigt giftigt. Det är någonting giftigt alltså. Folk, alltså man ser ju mycket sådär liksom vilka krukväxter är giftiga för katter. Men det är rustigt. Ja, det är jättefarligt att göra rutsigt. Jag bara liksom, gud vilken tur att ingen av mina hundar dött av det. Jag har haft det så modigt i flera år innan jag läste att det var så. Det är jättekonstigt. Jag vet inte. Jag som hade en stor pudel som var i hundras ett år. Som var till kastanj och dog. Eller en kastanj, jag vet inte om det var så. Men det var någon form av kastanj som gjorde att organen var lag. Men de här kastanjer var som normalt undringsformer. De vanliga kastanjer i Sverige är inte ätliga. Jag vet inte hur gifter de är, men han äter ju inte dem. De där vi köper en annan sort än de som har växt. Det här var ju något kastanjer de hade ätit i Sverige. Ja. En hästkastanjer alltså. Ja, hästkastanjer. De är inte ätliga för människor. Jag vet inte om de är ätliga för människor. Vi har akut njurskada. Ja, hennes himla organ då. Hon har sedan drivat på några dagar. Om levande igång då man blir långsammare om Det är som att väldigt många av de här tingarna går på lever och långvarig ätning av det. Och jag tänker också att man kommer in i en sån liten ond cirkel med det här med giftiga växter. För det är att man har för lite mark för hästarna. Och det som då tycker om att också där är ju självklart att de giftiga tingen är det man kommer ihåg. Ja. Det är viktigt om vi är en cirkulär kring och för man kommer liksom inte ut ifrån det här och sticker så att hästar inte ska förgifta sig. För det tror jag folk lite inte en viss grad på att hästar förgifter sig inte. För det är ofta inte smakar bra om hästar blir giftig. Så med mindre de är tvungen till det utav desperation och hunger. Så är svaret här att man bara har en hel tid på större och större ytor och det får man ju lite. Alltså, eller så får vi, jag vet inte om vi kommer till att se en ändring, att makten ändrar sig helt ifrån att de vill sitta och se för sin kollektion av hästar på en tävling. Kommer det istället för till att öppna upp sina enorma egendomar där du ska sitta och sprida till hästarna och kanske kommer vi till scenen idag. Jag vet inte om vilka människor kommer att ändra sin kultur så drastiskt. Vissa kanske gör det. Observera att bo i ett tält och titta och skriva och se vad en häst faktiskt gör.
under 24 timmar. Dygna med hästar. Dygna med hästar. Mm. Man kan väl göra det på Gotland och på Dalsland? Nej, det tror jag inte. Jag frågade nämligen då när jag var här förra året. Mm. Om man fick tätt över och så. Ja, men alltså då när de samlar ihop plussen så kan man titta på dem. Men... Ja, just det. Ja, men alltså, de har inte organiserat det här. Nej, men du kan välja att åka dit och göra det själv. Ja, det skulle du kunna, men det var jag inte så att det var någon som var här. Skulle du vilja? Nej, men alltså det är ju, jag tänker att det också i hög grad är vår liksom, ja, tradition och kulturhistoria och sådär. Vi har, man har inte hästar för hästen, utan för det man kan få kunna rida. Man vill sedan ridning och så har man en häst, det är ju väldigt mycket så. Och det är, jag tror vi miss, alltså det är lite synd, vi kan fortsätta rida, men att det är lite synd att vi skulle kunna få ut mycket mer av hästarna, och med lite tur kanske hästarna skulle få ut mer av oss om vi också hade hästar liksom för att vara hästar. Visst är det så att väldigt många hästar är sällskapsdjur? Ja. Det har blivit så. Mm. Jo, vi ser det. Ja. De flesta ja. Hästar är faktiskt. Ja, jag tror också att de är det mycket mer än vad vi pratar om. Så precis som du säger, väldigt många som är slidigt och sådär. Och jag tror faktiskt man ser effekten av det i väldigt mycket av trådningen på Facebook som går på tidningen, alltså tidningen i Hitsporten och så. Liksom. Fem år sedan så fick man inte ut alla de här som sa att de hade hästen hjemme på lösdrift och det mår så bra och hit och nu, så snart det kommer då, så kommer alla dessa människor att få det som har faktiskt en helt annan relation till sina hästar idag än de kanske hade 10 år sedan. Och, de delar, och det blir ett klimat där du får lov att dela om så att du faktiskt delar. Och det tycker jag också är en sån där sociala mediegrej, när man är några få som testar grejer. Alltså om man har nätet så kan man hitta andra med samma lite udda intresse eller inriktning. Ja, man kan bygga nätverk liksom. Och det är en bra grej med det. Men här tror jag man kan, vi ska börja avsluta, men jag tänker lite grann på det här. Visst man säger ärligt innan det här med objektifiering, va? Om man nästan må deobjektifiera något för att den ska få lov att växa fram till subjekt. Och jag tror också det här, liksom, man, nu jobbar jag ju med verkliga pustande hästar och så jobbar jag med representation. Och det är ju väldigt svårt att skilja ibland vad man ser och vad, alltså, vad är den egentligen pustande hästen. Och hvis man ser på objektifiseringen av kvinnor, raser, typisk objektifisering av människor, jag lurer på om det är en process man må gå igenom som är väldigt kritisk och det objektifiserande nervös för man kan komma ut av det, det objektifiserande förtrycket och bli sig själv på en måte. Så frågan här är en fråga som är intressant och det är ju lite, måste man faktiskt bryta ner den del av den objektifiseringen innan den hästen kan få lov att träffa fram och vara där. Att vi faktiskt inte klarar inte att ta av det där filtret bort av vem vi vill att ska vara så att de kan komma fram med det, vem de kanske är. Det är också, jag tänker att det också är en sån där liksom smärtpunkt. Det kan ju vara så att den där som hästen är då, om jag liksom lyckas plocka bort det, om vi alla, om man lyckas plocka bort det man har lärt sig, plocka bort den inövade synen på hästen, och så står man där liksom bildligt talat naken med sin häst, så risken är ju till exempel att man då också ser alla dåliga saker. Alltså jag tänker att en av de saker som gjorde att det var jobbigt att sluta med slavhandel var antagligen att man var tvungen att stå för att man hade handlat med människor. Men liksom, ja, slavar inte till att vara människor så att det är jobbigt liksom. Det är, ja, det är ju inte en historia till tid man skulle vara stolt över om det säger så. Så att jag menar att det är en liknande grej liksom. Då måste man stå för att man gjorde en massa, eller risken finns att man måste konfronteras med att ha gjort dåliga saker mot någon. Det är ju såklart jobbigt. Men jag tänker det är en annan risk med hästen också, som jag är inte själv tänker. Men att hästen äter 16-18 timmar i dygnet och sitter med småsover i den här lagen. Är det faktiskt tycker hästen är ett så tråkigt djur? Ja, det är det.
Ja, men jag har fått det. Det är lite tråkigt. Det roligaste är helt enkelt att låta dem vara med varandra och beta en stor del av tiden. För det är nog en gång. Det finns ingen annan jag deltar i det. Liksom. Och vi kommer inte att ha några intresse av vad de har skrivna fram. Inte riktigt, nej. Eller om vi har det blir snarare då liksom som, ja, som om vi använder dem i skogsbruket eller någonting. Alltså att man är tillsammans med en väldigt stor del av tiden. Fast i arbete mot vi har varandras behov. Är detta slutsatsen? Ska vi ta det för idag? Det är min telefon, den här, så jag vet inte vad klockan är. Nej, men jag tror att jag pratar ganska länge. 25. 25, det är omöjligt bra. Tusen tack, Petra. Tack själv. Och tack för allesammen. Tack så mycket. Jag ska nog gå och dra igen och någon av oss ska gå ner och sätta oss ut och äta. Det blir här. Vi ska ha oss på ditt telefonnummer för att kunna smisha också. Ja, men det får inte gärna ha en smisch. Sen är det Christer. Vi är på honom. Vanlig smisch. Alla öppnar sina telefoner och sen så säger du ditt nummer högt och tydligt en siffra i taget. 0-7-6. De är inte framme ännu i sina mobiler. Säg till mig att man öppnar. Mottagare då. 0-7-6. 1-0-9-3-2-8-6.